Bingolotto presenteras av Folkspel, föreningslivets eget spelbolag. Volvo. Harley Davidson. Och Solresor. I Bingolottos guldkväll. Lotta är nyfiken på Lasse Berghagen. Det blir hemliga gäster och hemliga uppdrag. Se spelhålan förvandlas till faraonernas skattkammare efter fyrans bingo. För det blir just fyra bingospel med äkta guld i potten. Bilar och dyrbara solresor ska ut i mängder. Och det är stjärnspäckat på scen. Sanna Nilsen, Marcus Fagervall och Daniel Lindström. Mina damer och herrar, vår eminenta programledare Lotta Engberg. Och riktigt, riktigt varmt välkomna till Bingolotto. Alltså vilken kväll vi kommer att få tillsammans. Alltså, jag satt faktiskt och försökte räkna ut hur mycket det egentligen är som ni där hemma och ni här i publiken kan vinna. Och jag fick kolla på ett tag och alltså kom fram till att det var över 30 miljoner kronor. Det är inte klokt alltså. Det är unikt. Eller som vi brukar säga här i Göteborg, vi brukar säga, dela fräkterna. Det kan man lugnt säga. Och vilka gästartister vi har. Men jag säger bara... Mullemull! Lasse Berghagen! Och så har vi också på plats guldgossarna i husbandet! Halloj, halloj. Hur mår ni? Bra. Jättebra. Ja. Alltså jag är så nyfiken. Hur går det med ert namnletande? Det var nästan så att vi skojade lite om, men det kom en drös med förslag. Alltså MP3, alltså det var helt fullt i mailboxen, va? Ja. Så vänta. Ja, har du några förslag? Ja, Susie Sundin tycker att vi ska heta Lottas coola grabbar. Ja, bara det. Berit Larsson, Färgbandet. Vad tycker ni? Vad tycker ni? Här kommer, sådär, ja. Här kommer nästan det bästa tycker jag. Lina Engstrand. Hon tycker att vi ska heta Perras med Z på slutet. Ja, men det blir väl ramaskri bland de andra då kanske. Lotta Lau, Thomas Verdin. Det är hur många som helst. Du, jag har faktiskt dagen till ära, har jag ett specialnamn till er. Okay. Med tanke på att vi har så mycket guldtacker att dela ut så tänkte jag att ni ikväll kunde hitta guldbaggarna. Ja, är inte det bra, ja, eller hur? Det kan vi hitta. Det får det bli då. Ja, okay. Hörrni, det är så här att vi har flera hemliga gäster på plats och Per Dahlberg, min grävande reporter. Jag vet att han befinner sig här bakom i kulisserna. Och visst stämmer det, Per? Du har väl hittat någon av dem där bakom, va? Eller hur? Ja, Lotta, här står jag med den hemliga gästen som vi naturligtvis inte kan visa än. Men vi kan visa den hemliga gästens skor. Och skorna kanske kan ge oss några ledtrådar. Är den hemliga gästen och Lasse Berghagen nära vänner? Både och. Har den hemliga gästen och Lasse kramats? Mm. Var de nyktra när de kramades? Mm, både och. Har den hemliga gästen och Lasse spelat golf ihop? Det har de definitivt gjort. Har ni spelat teater ihop? Det har ni definitivt inte gjort. Det var alltså de ledtrådar som den hemliga gästens fötter ger. Ja, det var allt vi fick se av honom än så länge, men vi får se vad som händer senare i programmet. Nu har ni hamnat här bredvid de här fantastiskt vackra och ståtliga vakterna. Det är Almir och det är Andreas. Och varför står de här och vaktar? Jo, i kassaskåpet här bakom mig så har vi alltså gömt guldtackor. Och det är alltså guldtackor till ett värde. Lötna. Av 500 000 kronor. Alltså 500 000. Och någon av er ska vinna detta idag. Ni kan alltså ringa in till oss. Telefonnumret det är 099 315 80. Alltså 099 315 80. Och det är alltså alla ni som har lott. Ni kan alltså vinna 500 000 kronor. Det är ni! Perfekt! Mycket pengar idag. Vi ska fortsätta och se på vad vi kan vinna här när vi ska ta och spela ettans bingo. Vi har ju högvinster som vanligt och idag är det extra laddat. Vi kan väl kika och se vad vi har där för någonting.
Vi börjar väl med mat och gott till ett värde av 1 000 kronor. Sen har vi då digital kamera till ett värde av 3 000 kronor. Och så är det då 1 kilo guld. Och det här har ett värde av 173 737 kronor. Och det finns ju fortfarande möjlighet att skaffa lott. Ni går in på bingolotto.se och så klickar ni fram så kan ni vara med och spela från och med nu. Men nu kör vi! Här kommer ettans bingo. 42. Då börjar vi med Niklas 42. 4-2. Ivar 23, 2-3. Bertil 7, enkel 7. Ivar 29, 2-9. Ivar 30, 3-0. Gustav 59, 5-9. Och så ser vi då spelhålan med färgfemman. Vi har banditen som är laddad bland annat med motorcykel. Och sen har vi då spränga banken där man kan vinna 100 000 kronor. Vi fortsätter med Ivar 26, 2-6. Och guld, här ser vi guld. Alltså guld som jag kan vinna direkt i ettans bingo. 173 737. Bertil 14 säger vi då. Bertil 14, 1-4. Går vidare med Niklas 36, 3-6. Niklas 34, 3-4. Ser vi dagens kontrollant, Ingmar Fredholm, välkommen. Och vi har Olof 66, 6-6. Gustav 55, 5-5. Niklas 39, 3-9. Och får ni bingo, då ringer ni in på 099 235 35. Bertil 15, 1-5. Olof 72, 7-2. Niklas 43, 4-3. Ivar 22, 2-2. Ja, här ser vi bilder på mina tidigare gäster. Peter Stormare, Bert Karlsson, Christer och så Yvonne. Niklas 40, 4-0. Niklas 35, 3-5. Olof 68, 6-8. Ja, bingo i publiken. Grattis. Olof 63, 6-3. Bertil 5, enkel 5. Niklas 41, 4-1.
Gustav 49 49. Det här blir bingo då. Då säger vi grattis till alla er som har fått bingo, både här i publiken och ni där hemma. Och så säger vi också tack till husbandet. Tack så jättemycket. Sting, Peace of Gold var detta. Ja hörni, nu ska vi ta en kort paus ska vi göra. Men när vi kommer tillbaka då ska ni få träffa den här killen. Det är ju alltså Lasse Berghaga. Åh, här är väl jag! Ja, det är väl du, Anna. Hej! Hej! Men du, vänta, snälla Lasse. Åh, väldigt trevligt. Alltså, allvarligt talat, jag har hört talas om att Lasse, han har en hemlig kärlek som heter Matilda. Det ska jag ta reda på mer senare, faktiskt. Alltså, kom jag in fel ja, nu? Ja, faktiskt. Men om jag hörde mitt namn ja, men du får vänta ett litet tag. Ja, titta på det här istället. Okay. Snart, Lasse, snart. Bingolotto ägs till 100% av Sveriges föreningar. När du prenumererar på Bingolotter hjälper du bland annat till med att ge barn och gamla en meningsfull och aktiv fritid. Ring 099 125 25 för att bli prenumerant. Tillbaka till Bingolotto. Som ni kanske märker så är Lasse Berghagen extremt het på gröten idag. Vi ska få se vad som händer under kvällen. Man vet man aldrig när han är i närheten. Hörrni, här bakom mig så ser ni då Almir och Andrea som står och vaktar kassaskåpet. Där vi alltså lagt in guldtacker. Och guldtacker som är värda 500 000 kronor. Alltså 500 000 kronor. Och ni kan alltså ringa in och vinna de här pengarna. Telefonnumret är 099 315 80. 099 315 80. Och där du kan bli halvmiljonär ikväll. Det är inte dåligt det. Nu hörni, ska vi kika och se vad vi har för någonting i spelhålan efter ettans bingo. Vi har då färgfemman. Och som ni vet så gömmer sig en miljon här. Emma i Allingsås fick en miljon förra veckan. Här har vi då banditen. Här har vi gömt många, många olika vister, bland annat en Harley Davidson för över 93 000. Och sen har vi då Sprängarbanken. Här kan man vinna ända upp till 100 000 kronor. Nu ska vi se om jag har någon telefonör. Hallå, hallå! Ja, hallå, hallå! Hallå, vem är det som ringer? Ja, det är Gun Pedersson från Boden. Gun Pedersson från Boden? Pedersson. Pedersson? Ja. Jag blev extra nyfiken, för vet att som flicka så hette jag Pedersson och kom från Norrland. Ja, men då är vi inte släkt i alla fall. Nej, Pedersson heter jag. Ha. Ja. Du, vad har du gjort idag? Hörru du, jag har varit och sett barnbarn lite grann och så har jag väl varit ut med hunden och sådär. Det har haft busväder. Vad har du för hund? Vad har du för hund? Jag har en liten Cairn Terrier. Okej, okay. Ja. Han nästan blåst bort idag eller hur? Förlåt? Ja, den har nästan blåst bort idag. Nej, vi har inte haft så mycket. Det blåste nog mer igår. Ja, så att har ni varnat för detta? Det regnar på förmiddagen, men sen har det klarnat upp när vi haft en fin september. Ja. Ja. Nu ska du få välja en kupa här. Grön, gul eller röd? Ja, det var ju frågan, men jag tycker alltid om gul. Om gul? Ja, jag tar. Okej? Okay. Jag trodde gul. Du skulle säga en annan färg, men vi tar gul, det blir jättebra. Lycka till, säger jag. Tack snälla. Ja, det gick ju. Det är klart det ska vara gul, för det är ju färgfemman. Ja, men det är det. Ja, det är färgfemman. Visst är det härligt? Jajamensan. Sätt dig ner nu, för nu kan du snart bli miljonär, vet du. Det här är så spännande. Ja, det hade varit väldigt bra. Ja. Jag hade behövt det. Nu är det så här. Jag ska börja med den i mitten, 13, som är mitt. Hur ser du? 13 Va? Som favoritnummer, ja. Det är favoritnummer. Ja, det gäller ju inte att få samma färg nu, ska vi säga, Gun här. Nej, vi börjar här. Allting är vinst. Då börjar vi med att du får resor för 25 000 kronor. Oh. Ja, underbart. Åh, oh, fantastiskt. Ja, jättebra. Och nu får du välja en siffra till. 21. Och då gäller ju då att den inte är gul, för i sådana fall... Får du sluta? Ja. 25 000, det är ju otroligt. Ja, men god det. Ja du, här var det alltså resor för 35 000. Men jag håller med dig, Gun.
Resor för 25 000 är också otroligt. Grattis! Ja, jag är så tacksam. Tack ska du ha. Hej med dig, ha det bra. Ha det bra. Ja, samma, samma. Hej då, hej då. Så där ja, hallå, hallå. Ja, hallå. Vem är det som ringer? Per-Ola Dahlberg, Sundsvall. Sundsvall, vi är liksom lite uppe i Sverige nu sådär. Ja. Har du blåst på dig också idag? Nej, det har inte gjort. Va, inte gjort det? Nej. Det är längst upp i norr är det som det busar och håller på. Då, Per-Ola, nu ska du få välja en kupa, grön eller röd? Jag tar en röd. Röd tar du. Ja. Då har du vunnit banditen. Banditen. Brukar du åka motorcykel, Per-Ola? Ja, i yngre dagar har jag åkt lite grann. Ja, du har gjort det. Det finns alltså motorcyklar. Jag drar åt det, får vi se vad det blir. Ja, tack. Lycka till. Ja, tack. Oj, jag får tag på hela spelet. Du har vunnit, Per-Ola, en solresa. Ah, vad härligt. Tack. Du och en vän ska få uppleva en semestervecka med verklig guldkant. Till vintern ska ni nämligen få en vecka i San Agustin på Gran Canaria med boende på femstjärnigt lyxhotell. Oj, toppen stannar på allt, garanterar en toppresa som jag tror ni aldrig kommer att glömma. Trevlig resa, säger jag. Mm. Ja, tack ska du ha. Tack så mycket. Hej då. Hej då. Då lyfter vi på den sista kupan och där har vi sprängarbanken och det innebär att den skickar vi vidare till frispelet som kommer i slutet på programmet. Nu hör ni, alltså han är 196 cm lång och har storlek 47 i skor. Ni vet vad man brukar säga om killar med stora fötter, va? Stor fot, lång sko. Med en sällsam känsla för både texter och melodier har han under drygt 4 decennier fått hela svenska folket att nynna på en sång. Melodifestivaler, krogshower, teater- och filmroller och programledarjobb har passerat revy i den här mycket mångsidiga artistens liv. Dessutom är han den som förvandlade allsång till en nationell angelägenhet. Här är han, den långe, den stilige, den ende, Lasse Berghagen! Tackar. Varsågod och sitt. Tack snälla. Och tackar. Och du har längtat ut, eller hur? Ja, visst. Ja, vad gott. Mera. I love it. Tack. Lasse, jag vet inte om du hörde vad jag sa förut när du brötade in sådär, bara när du inte skulle bröta in. Men alltså, Matilda, allvarligt talat, vad är det för kärlek du har? Jag har hört att hon är gammal dessutom. Hon är gammal, ja. Hon är det? Ja. Hur länge har du liksom... När jag hörde mitt namn så tänkte jag, jag ska ju vara någon sorts huvudgäst där, så ja. Nu går jag in. Ja. Jag tycker det är så kul att vara här. Ja, men nu skiter vi dig. Okej. Ja. Matilda, jag vill veta om Matilda. Matilda är född 1930. Okej. Okay. Hur länge har ni hållit ihop? Ja, vi har hållit ihop i 43 år. Det är så alltså. Och jag kan säga att gammal kärlek rostar inte. Nej. Det är alltså en A-Ford. Just det. Jag har henne faktiskt här på bild sådär. Oj, oj, oj. Alltså det här, jag måste säga, det här är fascinerande. Ja. Jag vet ingenting vad som ska hända. Nej, det är jättebra. Här är Matilda, ja, som jag hittade 19-20 år gammal, ja, under en pressändning. Ja. Och köpte för 4 000 kronor. Det låter som en kvinna när du pratar, ja, om det. Jag hittade henne när hon var 19-20 år under en pressändning. Ja. Gamla folkparksartister. Och det här är en av mina riktigt goda kompisar, Blixten Dahlman, ja, som har spelat gitarr med mig på 60-talet början. Och sen har jag vårdat då Matilda och oerhört glad över att jag har en kvar. Och åker med den på sommaren. Enligt Magnus Härenstam så börjar hon skaka betänkligt när hon kommer upp i 47,2 km i timmen. Du börjar ratten skaka. Ja, ja, det gör den inte längre. Nej, okay. Du, nu ska du få 5 snabba. Ja. Jag vill ha snabba svar. Ja. Mm. Varmkommerbröd eller oxfilé? Snabba. Faktiskt varmkommerbröd. Ja. Iron Maiden eller allsång? Oh, ja, jag tar Iron Maiden. Okay. Golf eller fiske? Oh, golf. Golf? Mm. Okej. Okay. Magnus eller Brasse? Förlåt, Brasse. Magnus. Gammal kärlek. Svärdsjö eller Florida?
Det är jättesvårt. Det är olika tider på så året. Alltså, Svärdsjö ligger med så oerhört varmt om hjärtat. Jag måste säga Svärdsjö. Du säger Svärdsjö. Vilken tur, för var dit vi åkte och luskade faktiskt. Har du varit där? Ja, vi har faktiskt varit i Svärdsjö. Eller vi har inte, utan Per Dahlberg, min reporter, har varit i Svärdsjö. Och försökt hitta lite så här mysiga saker om dig. Och det gjorde han. Vi ska ta och titta på det här. Spännande. Lars Nils Berghagen och mamma Britta någon gång i slutet av 40-talet. Platsen är Svärdsjö här i Dalarna. Och här kommer Lars Berghagen att tillbringa många somrar. Fjärsmansgården. Anor från 1600-talet. Men här har ni varit hela er uppväxt. Du och syskonen Eva, Libban och där är ju du själv, lille Larsan. Inte långt från Fjärsmansgården bodde familjen Sjödin, så i deras lada här hölls det faktiskt uppträdanden och föreställningar. Och två av de som uppträdde, det var kusinerna Larsan och Matsan. Här är familjen Berghagens kräftvatten. Här gick man ofta på sensommarna och fiskade för glatta livet. Och det hände väl inte bara en utan kanske flera gånger att pappa Nils råkade blöta ner sig helt och hållet. Men den stora frågan är, Lars, varför satte sig din mormor på kräfthinken? Ja, varför satte hon sig på kräfthinken? Jag tycker det är underbart. Jo, det var så här att när vi fiskade kräfter så fick man då... måste man slänga i dem som var för små. Mm. Och pappa han tyckte det var väldigt jobbigt, för de kröp ju i burarna igen. Mm. Och åt upp betet. Så han sparade dem i en hink. Och på den tiden så fanns det en landsfiskal som var tuff. Och han kom på natten gående den här kvällen och det spreds då, Stamberg tror han hette, att Stamberg var på väg. Och då insåg ju alla att när han skulle se den här hinken med alla små kräfter så skulle han, ja det skulle bli ett väldigt väsen då. Så min mormor, hon, när hon såg Stamberg komma gående där, polisen då, så lyfte hon på kjolarna och så satte hon sig på hinken. Och fällde ner, eller kjolen då, och så fällde hon ner den. Och vi barn såg ju det. Och så kom då Stamberg och så sa han, jaha, mor Sigrid är här. Ja, jag är här. Och den är sann. Ja, det är sann. Ja, den är helt sann. Ja, helt underbar. Ni har en trevlig kväll. Ja, då. Och vi avgudade henne. Helt underbart, ja. Helt underbart. Du, mera. Vi ska ta mera från Svärdsjö. Vi sitter och ser här. Spännande. Mm. Ja, Larsan, kommer du ihåg dina tonårssomrar i Svärdsjö? Kommer du ihåg Gröningssons klädbutik, Hattidas hattaffär? Kommer du ihåg Backlunds mat som låg här på andra sidan? Kommer du rent av ihåg godisautomaten som stod här där man kunde stoppa in pengar och få ut kexchoklad? Fast jag tror inte att det var kexchoklad du mest tänkte på när det såg ut så här. Nej, Larsan, du tänkte nog mer på andra kex. Tjejer. Problemet var bara det att snygga Jeanette bodde långt, långt bort på andra sidan sjön. Och hur skulle Larsan ta sig dit? Jo, han satte sig helt enkelt i båten och rodde hela vägen över sjön. Mm, visst är det romantiskt. Men det var också kärleken som skulle förändra Larsans liv. För han hade ju tänkt sig att bli jägmästare. Han skulle liksom bara göra klart lumpen först. Som på den här bilden. Jag tror de är i Sundsvall. Men den här unge killen möter plötsligt en dag en välkänd svensk artist som heter Barbro i förnamn och Svensson i efternamn. Och det är då tankarna börjar komma på att det kanske är kul med att stå på scenen. Ja, alltså nu är jag väldigt nyfiken på en sak. Ja. Jag menar, Barbro och du, ni är jättebra kompisar idag. Mm. Så det har varit i massa år. Men hur tog hon egentligen hand om dig när ni levde tillsammans? Hur menar du? Ja, men liksom, hur tyckte... Alltså, var hon verkligen så där jättesnäll mot dig när du var sjuk? Och så där.
Oj. Om jag tar fram lite vicksalva. Ja, visst. Ja. Oh, det där. Var det bra med fråga? Kan du inte fråga vad han tyckte om det? Kan du berätta vad som hände? Ja, det var så att jag höll på att spela in en skiva på Europafilms studio och blev jätteförkyld. Mm. Och som alla män då så blev jag väldigt ömklig. Mm. För det är väl så med oss män, eller hur kvinnor? Jo då. Vi tycker så synd om oss själva. Och jag hade fått hosta. Och Barbro kläckte en idé, eller det var Barbros mamma faktiskt, som sa att de skulle ta vicksalva och så skulle de smeta på det på mitt bröst och så skulle de ta termogenvadd och lägga över då. Så skulle det läka min eventuella lunginflammation. Mm. Och den där satte de på mig då på bröstkorgen och så gick jag och la mig och så vaknade jag med ett skrik. För jag hade bränt mig, den här vicksalvan och termogenvadd, brände in ett fyrkantigt mönster i min bröstkorg. Och så står Britta och Barbro där och tycker så synd om mig. Och jag tycker väldigt synd om mig nu när de försöker bränna upp mig också. Så då går Barbro ner och hämtar en smörgås som gör i ordning med korv. Och då, när jag tagit en tugga så säger Barbros mamma: va? Tog du hundmaten? Då flyttar jag därifrån. Det var dåligt, det var då ni skildes, ja, precis. Lasse, vi återkommer till dig. Nu ska ni alla där hemma, ni ska få träffa en helt annan kille. Alltså, han har en gudomlig stämma. Han var med i Idol. Det var faktiskt ursprungsvinnare. Och jag kan bara säga, den här rösten njuter jag något vansinnigt av. Här kommer Daniel Lindström, han sjunger Saturday Night. Välkommen Daniel Lindström! Yesterday, nothing seemed to be in our way. We thought the magic spell would never end. Oh, babe, I know there is no going back, but it's so hard to deal with that, 'cause I still think of you. For us right now, like it was then. No, we don't have to look back and dream. Maybe we've got a time machine to take us to the place it all began. The years
Tack så mycket. Underbart, Daniel. Underbart. Och dessutom är det faktiskt, jag är ju så väldigt nyfiken. Jag kan då avslöja att Daniel och hans flickvän, och han kom och viskade mitt öra, Daniel, förut. De ska faktiskt, det ska bli en liten mini-Lindström, eller hur? Det ska bli en liten bebis, det kan väl ge en applåd för. Grattis, Therese och Daniel. Roligt. Ja visst, nu ska vi ha ett riktigt regn av solresor. Det kan vara skönt så här när vintern kommer. Om ni tar och tittar på första sidan på lotten och skrapar fram serie och lottnummer, så ska vi börja i Fuerteventura. Och då har ni alltså serienummer 3946 och lottnummer 17862. Och den här resan, den är alltså värd 15 000 kronor. Skönt kan det vara. Vi åker vidare. Och då hamnar vi i Lanzarote. Den här resan är också värd 15 000 kronor. Och det är serienummer 3931 och lottnummer 23882. Lasse helt förtvivlar, han har inte skrapat sin lott, du får skrapa sen. Vidare från Lanzarote till Thailand, det underbara landet. Och då har vi då serienummer 3936 och lottnummer 50 241. Och den här resan är alltså värd 30 000 kronor. Från Thailand så beger vi oss vidare till Kenya. Och där kan man åka på safari, titta på dessa zebror. Vi har då serienummer 3923 och lottnummer 45 059. Den här resan är också värd 40 000 kronor. Vidare från Kenya till Sydafrika. Också en resa till ett värde av 40 000 kronor. Och här har vi då serienummer 3940 och lottnummer 34 671. Det är inte slut med detta. Vi tar en resa till. Och vad kan då vara bättre än Hawaii? Och den här resan, den är väl 50 000 kronor. Då är det serienummer 3941 som gäller och lottnummer 35 183. Vi säger grattis, grattis. Njut av er semester, alla ni som har vunnit. Nu då, Lasse. Ja. Fler fina ställen att åka till. Florida som är en av dina favoriter. Vi ska ta låta ut en resa nu till dit, vill jag på säga. Ja. Och den här resan, den är värd 40 000 kronor. Och så skickar vi dessutom med 10 000 kronor i fickpengar. Då ska vi se vad vi har för slutsiffror här. Nummer 3 eller 0 eller 8. Då ringer ni in på 099 445 45. Alltså... slutsiffran 3, 0 och 8, eller ringer ni 099 445 45. Och det här är en favor för dig, eller hur? Ja, absolut. Mm. Absolut. Absolut. Nu ska vi ta en kort paus, ska vi göra. Vi ska gräva vidare i ditt mångfacetterade liv. Det blir fint besök för dig, kan jag säga. Och dessutom blir det tvåans bingo med 2 kilo guld. Vi ses. Välkomna tillbaka. Lasse och jag sitter här och vi håller precis på att lotta ut en resa till Lasses Florida. Ni har alltså möjlighet att ringa in på en sån. Och då ska ni ha slutsiffra 3, 0 eller 8. Och så ringer ni 099 445 45 detta. Denna underbara ställe. Ta och titta här, ska ni få se. Fantastiska Palm Beach i Florida är stället där solen alltid skiner. Ta med dig en vän och njut av härliga lockande stränder, sköna havsnära promenader, perfekt golfande och amerikansk mat när den är som bäst. Eller hyr en bil och åk till Hemingway's Key West eller rent av till Disney World. Florida är ett underbart resmål för både liten och stor. Ja visst, Lasse. Ja. Vad är det bästa med Florida? Nej, jag kan inte säga något annat än Per gjorde. Du håller med? Jag håller med honom till fullo. Ja. Vi trivs väldigt bra där, bor vi i havet och jag får möjlighet att sitta och skriva och komponera. Och många låtar blivit till. Ja. Du, nu ska vi spela bingolotto. Ja. Igen ska vi göra. Vi ska ge oss på tvåans bingo och vi kan väl börja med att se vad vi har för högvinster där. Då börjar vi med mat och gott till ett värde av 1000 kronor. Vi har en ny höstgarderob, den är värd 5000 kronor. Sen har vi en resa till Madeira, den är värd 10 000 kronor.
Och pang bom så kommer det 2 kilo guld. Och de här, nu ska vi se vad guldet är värt. Det är alltså värt 347 475 kronor. Fantastiskt. Nu spelar vi. Här kommer tvåans bingo. Nu är den. Nu är det den, ja. Precis. Jag tror vi ska byta duttpenna. Då. Okay. Sådär. Vi börjar med Ivar 29, 2, 9. Gustav 57, 5, 7. Gustav 56, 5, 6. Niklas 31, 3, 1. Gustav 47, 4, 7. Tycker du om den här låten, Lasse? Ja, underbar. Det är så skön. Olof 61, 6, 1. Gustav 46, 4, 6. Det var väl, nu fick vi en bingo här inne. Det var tidigt. Niklas 32, 3, 2. Och här ser vi bilder från Madeira, den gröna ön. Den är värd 10 000 kronor. Ivar 23, 2, 3. Ser vi spelhålan? Där har vi Sverigelotten. Vi har banditen. Och tur och retur. Vi fortsätter med Olof 69, 6, 9. Vilka resor det är på tur och retur idag. Bertil 7, enkel 7. Niklas 41, 4, 1. Bertil 14, 1, 4. Var 17, 1, 7. Hur Lasse? Jag har 4 där. Ja, det har du. Ser du? Jag vinner idag. Niklas 40, 4, 0. Då har du bättre tur. Kom igen nu. Ja. Niklas 37, 3, 7. Bertil 3, enkel 3. Gustav 59, 5, 9. Vet du titeln på den här låten? Nej, faktiskt inte. Tror du inte? Nej. Okej. Okay. Vet du? Ja. Okej okay, då. Olof 65. Heter den Olof 65? 6, 5 alltså. Jag vet allt, men nästan inget. Niklas 33, 3, 3. Gustav 60, 6, 0. Grattis, grattis. Nu vill jag ha Olof 74. Bertil 11, 1, 1. Gustav 49, 4, 9. Olof 62, 6, 2. Vad vill du ha, sa du? Jag vill ha Olof 74. Den vill ha, ja. Den kommer inte nu. Här kommer Bertil 1, enkel 1.
Vi bingo ringer alltså 099-235-35. Ivar 28, 28. Och det var förfärligt vad alla fick bingo. Vad härligt. Grattis, grattis säger vi. Där var det färdigt. Vi säger grattis och vi säger tack till husbandet. Det är ganska roligt, Lasse. Va? Ja, bra. Ja, visst var det bra? Suveränt spelat. Ja. Och du visste inte vad melodin hette? Nej. Nej, det visste du inte. Jag kan då berätta att den här låten var skriven av Lars Nils Berghagen. Har jag skrivit? Ja, du har skrivit den här melodin. Den heter Vi vet allt men nästan inget. Ja. Ja. Det var, det var helt annat. Och där, när du sa det så tänkte jag att det lär lite bekant. Ja, det gjorde jag. Vi vet allt men inget om våra barn. Nu! Hörru, nu ska vi ta fram en vinnare till Florida-resan. Vi ska ta och se vem som har vunnit resan till Florida. Alltså en resa som är värd 40 000 och dessutom 10 000 i fickpengar. Lasse, hjälp mig. Vem har vunnit? Det är Rolf Hahn i Gällivare. I Gällivare. Grattis, grattis. Mycket norrlänning. Ja, det var det. Ja, det är roligt. Vi säger grattis till Rolf. Får du åka till Lasses Florida och njuta. Nu, Lasse. Alltså, yep. Du har gjort så otroligt mycket saker. Alltså det är folkparksturné, det är allsång i 10. Du har haft 37 låtar på Svensktoppen. Det är Melodifestivalen, du har varit med i filmer, revyer. Alltså you name it. Alltså hur kan du kunna alla de här sakerna? Ja, kunna vet jag inte. Jag har varit väldigt öppen hela tiden för nya möjligheter. Gått med öppen famn så att säga. Och haft tur. Också. Jag var i rätt rum när man diskuterade om man skulle sätta upp en revy eller en Vasateater med Spanska flugan. Men sen har jag varit... Flitens lampa har lyst också. Jag tyckte det var väldigt roligt att skriva och tycker att det är roligt att skriva musik. Och känns det som finns någon kollega som liksom har lärt dig mer än någon annan som du har liksom sett upp till? Som har betytt mycket för dig? Det har... Unterwegs, som man säger, så har jag väldigt tur att få jobba med de stora elefanterna. Från Kardemumma-revyn med Sickan Karlsson och Stig Järrel och Roffe Bengtsson, som jag anser var en av våra största, absolut största komiker. Mm, det kan vi nog nästan hålla med om. Vi kan väl ta och titta på det här, ska vi få se. Ja, jag förstår att allt är förgjort. Inget blir åter som det en gång var. Döende kärring, häller upp med spotten! På hårna! Sättra forskan, nu har du fått det där jobbet igen. Du har inte kunnat sköta ett stearinljus som du fick tag på. Fompropp! Ja, men det är en dum pappa. Då vinkar åt. Jag vinkar till honom. Då vinkar åt den! Varför skulle jag vinka till honom? För? Varför skulle jag vinka till honom? Ja, det undrar jag. Det är brorsan han har myglat in där. Och han är så lång så han står där på golvet och når dit upp. Ja, visst är det underbart. Det är faktiskt värt en applåd. Det är så här att Roffe, han finns ju inte längre ibland oss, tyvärr. Nej. Men jag har ändå tagit hit en som ska hjälpa dig att minnas. Så jag säger varmt, varmt välkommen till Hedy Bengtsson. Nej! Fantastiskt att se dig. Kom. När vi skildes var vi unga. Ja. Välkommen. Sex år. Ja, hej vänner, välkommen. Hej, tack. Lasse, varsågod, sitt. Hedy, varsågod. Ja. Sex år i Kardemumma-revyn, ja. Har ni spelat tillsammans? Ja, visst. Sex Lasse, år. Kan du berätta, vem är det som har kommit och sitter bredvid dig nu? Hedy och jag träffades 1968 första gången. Mm. Och då hade Hasse Ekman och Kardemumma fått problem och sökte någon yngre talang som kunde ställa upp i Kardemumma. Ja. Och du hade varit där något år? Jag var där ett år innan. Ja, just. Och där träffades vi. Det var en suveränt, underbar ballett som vi hade. Ja. Och då var du gift med Roffe. Ja. Mm. Och sen hade vi sex fantastiska år där. Ja. Ja, mellan 1968 och 74. Ja, visst. Ja. Berätta, alltså det alla minns ju inte de här revyerna, men vad var det som var så speciellt med de här? Ja, vad var det? Var det humorn? Det var humorn, ja. Det var ensemblen, alltså vi drifte så bra ihop. Ja, och sånt går ju alltid ut till publiken.
trivs inte ensemblen då. Nej, då faller det platt. Ja. Vi hade ju jättekul. Och sen var det var ju det stora då på den tiden när det var premiär. Då var det ju med landshövdingar och det var stor middag på Operakällaren. Och det var, alltså Kalle Mummarevyn var ju det stora som hände i Stockholm på den tiden. Jag har en bild här faktiskt. Här ser man ensemblen med allihopa. Där har vi dig, Lasse. Och du var ju liksom nykomling där, eller ja, hur? Visst. Ja, visst. Och så har vi Roffe. Jag gjorde entré där och då och skrev... Och så dig, Heli. Kommer du ihåg, han hette PGP som skrev. Han var mycket känd recensent och han skrev då med... Det, ja. Och där kom han in som en rådjurshind, Lasse Berghagen, och sjöng vackert. Ja. Han var ingen rolig. Han var ju bara barn. Vad gammal var du? Ja, vad sa vi? 68, 22. Ja. Alltså, hur funkar det då när ni tog fram nummer? För det här var ju fantastiska nummer som ni gjorde tillsammans. Hur funkar det? Kom du med ett förslag och så sa de nej, det är skitdåligt? Eller liksom, hur funkar det? Eller det var bra? Eller? Vi var alltid sena för att vi hade premiär i mitten på september. Vi började repetera i mitten på augusti. Det fanns inte ett nummer. Kalle Mumma som var ansvarig var på semester. Och där började jobbet. Ja. Och Roffe och jag kände för varandra otroligt starkt direkt från första stund. Ja. Så vi hittade ju på mycket roliga nummer om Olivetta, den här killen som var kär i en skrivmaskin. Umgicks ni privat också? Ja. Umgicks ni privat? Ja. Vi levde ju med teatern. Ja, men visst. Vi var hemma hos varandra och åkte på semester tillsammans. Ja, visst. Och Svärdsjö och allt det här. Och även utomlands. Ja, visst. Och det var ju ett sätt att leva. Det var ingen... En vardag så började föreställningen 7:30. Vi var ju där vid 5 redan. Ja, visst. Så att det var... Vårt andra hem. Ja, det blev ju det. Många fel. Hur länge sedan är det ni träffades egentligen? Alltså, jag vågar inte. Ja, men du, det... 40 år eller ja, fantastiskt alltså. Ja. Jag tror att det är 40 år. Och Henny var suverän dansös. Du har en grundutbildning som... Ja, en klassisk utbildning. Klassisk utbildning. Det syntes när hon stod i trappen. Det var precis världsprätt på benen. Hedde gjorde tillsammans med Lasse Kühler ett fantastiskt nummer. Ett clownnummer. Ett clownnummer som jag aldrig kommer att glömma. Mm. För om ni som har den här klokheten som många av oss artister som är yngre, om man får säga så, saknar. Alltså, hur kan ni säga att det har förändrats? Får man den här hjälpen? Tror ni att de får den här hjälpen, artisterna som kommer idag, av de äldre? Alltså, men någon sorts mentorskap, finns det idag? Jag snuddade vid det i somras, för jag var ute och gick på stan, så mötte jag Björn Gustafsson. Mm. Vår nya komiker då, och verkligen komiker kan man säga. Mm. Och jag bjöd upp honom till mig, och vi satt på balkongen ett par timmar när jag pratade. Mm. För jag hade en känsla av att jag kunde faktiskt ge honom någonting. Mm. Och jag tror han uppskattade det. Du menar 25-åriga Björn? Jag vet. Men vad roligt. Ja, visst. Vi satt han och jag på balkongen. Han måste ha mått så gott när han fick komma hem till Lasse Berghagen. Jo, men jag tänkte inte på att jag är den som ska lära honom någonting. Nej. Han är så duktig. Men bara ett samtal. Jag sa, jag finns här. Och det gjorde ju Roffe för mig, Carl Gustav Lindstedt. Lasse, nu är det faktiskt så att nu har det blivit dags för allsång, tänkte jag. Jaha. Ja, visst. Och då tänker du säkert direkt så här, nu måste jag kasta på med min blåa kavaj och så ska jag dra någon dänga. Fast det behöver du faktiskt inte alls göra, utan du kan liksom bara luta dig tillbaka så där. För här kommer ditt alter ego, kan man lugnt säga. Här kommer Jörgen Mörnbäck. Nu ska vi få höra. Jag tänkte nu gå igenom några grundläggande principer för hur man ska göra för att bli en bra allsångsledare. Det finns två saker att tänka på. Det är kroppsspråk och röst. Om vi börjar med kroppsspråket så gäller det att vara avspänd i alla leder, ungefär som en marionettdocka så här. Så kan man ta ena klacken och klacka bakom vaden på det här viset också. När det gäller rösten så väljer man ut en dialekt. Man kan ta till exempel stockholmska. Och i Stockholm så pratar de med sådana här R-ljud på det här viset. Och sen så åker de på vokalerna. Det brukar kallas för diftonger så här på det här viset. Och då underlättar man genom att röra på munnen så här på det här viset. Så.
Om man sen kombinerar ihop det här med rösten och kroppsspråket, då får man en alldeles utmärkt allsångsledare på följande vis. Ja, det var en kväll i juni. Just när sommaren är som bäst. Hon dansade med morfar som hon gillar allra mest. Hennes morfar satt och nynna på en sommarmelodi. Plötsligt spratt det till i gubben. Han blev ung och han blev fri. Han tog av sig sin kappa, sparkade av sig båda skorna, och så spottade han ut snuset. Sa min sköna, får jag lov? Hon var vacker, han var stolt, rak i ryggen som en fura. Det var sommar, det var glädje, och de dansade och sjöng. Ja, la la la, la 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 la, kom igen! La la la, la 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 la, la la la, la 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 la, la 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 la. Publiken! La la la, la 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 la. Härligt! Underbar! Så tar vi en gång till! La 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 la, oh la la la, la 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 la, la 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 la. Det var sommar, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Hej! Publikens jubel! Jörgen Mörnbäck! Jag vill ni se mer om Jörgen Mörnbäck. Här i höst så har han premiär, tredje hörnet vill han. Det vill Lasse kramas. Ja, Jörgen har alltså premiär den 3 oktober i Borås med sin alldeles egna show. Jag vet inte. Tack Jörgen. Var han bra? Visst var han bra? Ja, underbart. Ja, helt underbart. Nu kan ni sitta och småprata lite. Jag ska ta och bege mig till spelhålan. Och så ska vi se vad vi har då här efter tvåans bingo. Vi börjar med Sverigelotten, och som ni vet så kan ni alltså vinna 500 000 här. Sen har vi banditen, och den är ju kvar, den här motorcykeln Harley Davidson. Och sen tur och retur, där man kan vinna en resa, eller där man kommer att vinna en resa. Det finns fantastiska resor idag, måste jag säga. Nu ska vi se, hallå, hallå! Hallå! Hallå, ja. Vem har jag på tråden? Torsten. Torsten, hej, var ringer du ifrån? Jag ringer från Vetlanda. Vetlanda? Ja. Lena, ja, oj! Jag höll på att säga, det är Lena Philipssons mäckare, ja. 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 Du, tar du titta på programmet? Ja. Vad tycker du om Lasse Berghagen? Mycket bra. Mycket, mycket bra? Ja. Om du får välja en favolåt, vilken tar du då? En tangolåt, sådär. Vad sa du? Vad sa du för låt? Någon favoritlåt med Lasse? Ja, det är nog den här han körde på teatern i Stockholm med han slängde ut någonting med BH:n. Ja, jag har fått en BH till. Ja. Heter Knut och är charmör på helting. Varje kvinna är intressant för mig. Du har, ja, men det är Torsten, det är klart. Torsten Berg heter han dessutom. Ja. Yes. Okay. Nu Torsten, nu ska du få välja en kupa. Grön, gul eller röd? Det blir ju bara grön kvar, va? Nej, du har alla tre kvar. Grön, gul eller röd? Ja, vi tar väl grönt. Grönt. Här kommer den Torsten. Här kommer Torsten Berg. Tur och retur, du ska få ut och resa Torsten. Då ska vi se. Jag ska snurra här och det gäller att få samma resmål 2 gånger. Dit ska du få åka. Okej, okay, Torsten? Ja. Nu kör jag. Och Kina finns med. Jaha, vi börjar med Sydafrika. Mm-hmm. Och det blir Sydafrika. Torsten, du ska få åka till Sydafrika. Du har inte svimmat, Torsten, va? Nej. Nej. Du ska alltså få, en vän ska få uppleva en av vänens mest spännande länder fyllt av vin, mat och naturupplevelser. Den här resan är värd 40 000 kronor. Grattis! Tack så mycket. Tack ska du ha. Hej. Hej med dig. Då ska vi se om vi har någon fler telefonör. Hallå, ja. Hallå, ja. Vem är det som ringer? Det är Britta. Britta, välkommen. Tackar. Du ska få välja kupa på en gång. Gul eller röd? Jag tar den röda. Den röda tar du? Ja. Jag lyfter och kollar. Du ska få spela Sverigelotten.
Britta, Sverigelotten. Och då ska vi börja med att du får välja en lott. Det var alltså 25 lotter att välja på. Vilken siffra tar du? Jag tar nummer 21. Nummer 21. Då trycker vi på den. Och då kommer den fram, den här lotten. Ska vi se, jag börjar längst upp. Det är så här, Britta. Nu kommer den, ser du. Du kan ju alltså vinna en 500 000, du vet det. Ja, det är nog ingen risk. Är det ingen risk? Man är glad för det man får. Ja, det är bra. Det är bra tänkt. Du har två på 15 000. En på 75 och en på 100. En på 20. En till på 100. Vad bättre du? Vad sa du? Nu har du två på 100, två på 75 och två på 15. Mm. Jag trycker vidare. Nu fick du en 500 000. Men det kan ju inte bli. Vi tar sista. Och du har vunnit 75 000! Ja, jag får tacka så mycket. Ja, det var väl underbart. Jättegrattis! Ja, tack ska du ha. Hej då! Tack, hej då! Då ska vi se. Då har vi ju en kupa kvar. Vi lyfter på den. Och det innebär att banditen går vidare till frispelet. Den ska vi ta i slutet på programmet. Nu är det så här, Lasse, att du fick alltså välja en förening av alla föreningar som finns i Bingolotto och skänka 10 000 kronor. Ja. Och vilken förening valde du? Ja, jag gick in på Svärdsjö naturligtvis och tittade på bingoföreningar och hamnade i Toftbyn. Tofta gymnastikförening. Ja, precis. Och så började då min granne Leif Kjellman att kolla upp föreningen, och det visade sig att de jobbar väldigt mycket med barn och ungdom. Mm. Och så tänkte jag, det vill jag stötta. Vi har faktiskt bilder därifrån. Vi kan väl ta. Ja, visst. Vi tar och kikar. Mm. Vad kul. Det är en bra gemenskap i en sån här liten by. Det bor ju både barnfamiljer och gamla människor. Skolan är centralpunkten och Tofta gymnastikförening. Det är stor gemenskap kring Tofta gymnastikförening. Jag halkade in på ett bananskal, för jag trodde aldrig att jag skulle kunna vara en gymnastikledare. Utan jag tänkte att när det inte fanns någon ledare, då försöker jag vara gymnastikledare. Och det börjar så, av en slump. Hade det funnits ledare från allra första början och det aldrig var tal om att det behövdes ledare, då är det inte alls säkert att jag hade varit det. Du måste hoppa upp och ut med benen. Du måste ut med benen. Du kommer aldrig kunna sitta på den. Då kommer du ligga på magen. Ut med benen nu. Titta, nu gick du. Kolla, nu sitter du på den. Ja, min dotter börjat ha barngymnastik också. Och det är väldigt roligt att hon också tycker det är kul. Jag tycker att alla barn ska gå på gymnastik. Det tycker jag också. Det är helt rätt, Anneli. Det är så viktigt för barnen att börja med gymnastik när de är små. De lär sig behärska sin kropp och balans och koordination, så det är väldigt viktigt. Det är så roligt att se hur de förändras. I ett fotbollslag så ser man också hur de förändras, men som ett lag, här ser man hur varje person förändras. De blir mycket starkare och de har redan börjat bygga muskler. Jag hoppas att Tofta gymnastikförening kommer leva i många år till, för att det gör så mycket för bygden. Jag kan inte sluta, utan det här fortsätter. Det är jättekul. Alla. Stort tack, Lasse, till dig för de 10 000 kronor som går alltså till Tofta gymnastikförening. Och det är ju faktiskt att det är egentligen det här det handlar om när vi pratar om Bingolotto. Alltså det är ju väldigt viktigt att hjälpa till i föreningslivet. Och jag kan bara säga att en sån här dag, en sån här guldkväll, så går det alltså bortemot 20 miljoner ut till alla föreningar, tycker jag. Precis, underbart. Ja, det tycker jag är helt underbart. Och man
Man kan då alltså hjälpa till och stödja genom att skaffa sig en prenumeration. Det gör man enklast genom att ringa 099 125 25, alltså 099 125 25, och då kan man skaffa en prenumeration. Och väljer man då 2 lotter i veckan, då skickar vi med en sån här som en liten bonus. Vad är det för artist? Det är en skitbra artist, skit i det du. Du ska passa på att säga till er i Toffbyn att jag har fått ett brev och jag har läst det, och tack snälla. Vad gulligt, vad gulligt. Du, nu är det en sak jag skulle vilja ta upp med dig, Lasse. Du har ju skrivit en fantastisk hyllningssång till vår kära huvudstad på uppdrag av Ulf Adelsson, eller hur? Stockholm i mitt hjärta. Ja. Och nu är det faktiskt att jag skulle jättegärna vilja få beställa en till. Fast den ska inte handla om Stockholm, utan jag skulle ju helst vilja att den handlade om Göteborg. Mm-hmm. Och då skulle jag helst vilja också att... Ja, men du, ta det nu väldigt, väldigt... Ta det nu väldigt, väldigt lugnt! Nej! Nu får du ta det väldigt lugnt också, förstår du, för att jag är Lasse. Jo, jag tänkte det att Lasse här, han kommer från Stockholm, va, och han vet inte hur vi pratar här nere. Har du varit så här långt söderöver någon gång, Lasse? Ja, ett par gånger. Det har hänt ett par gånger. Ja, ja, vad kul. Jo, här har vi alltså ord som jag har hittat på. Ja. Ja. Jag har hittat på. Nej, jag har inte hittat på dem. De är gamla. Kom, häng med. Ja, kan vi passa på att ge Lasse Brandeby en riktigt stor applåd? Det behövs. Ja. Tack, men tack ska ni ha, men det behövs inte. Nej. Kan ni ta tillbaka igen? Ja. Jo, här är det, Lasse, va? Ja. Enna, Tyken, Peskekörka, ja. Knö, ja. Go, i huvudet alltså. Ja. Alltså, är du go i huvudet eller? Alltså, det säger vi i Göteborg så, va? Ja. Då menar vi om vi är goa i huvudet. Alltså. Ja. Ja. Kalle och Ada får ju vara med. Ja. Gör, alltså då säger vi så här, du gör bra. Gör stort, gör litet, gör mycket. Allting bara gör framför, så blir det bra. Du får göra hur du vill. Och sen har vi förenklat det, för vi har röta och köta. Det rimmar redan, så det är klart. Behöver du inte hålla på och jobba med för länge, va? Så att, ja, om de orden ingår. Sen är det nämligen så här att, så kan de ringa. Alltså, de som sitter utan, de som är hemma kan ringa. Fattar du? Då kan de ringa. Då är varje ord som vi har med i sången, för jag kan hjälpa dig alltså lite grann så här, va. Och CM kommer hjälpa dig på piano, så det är inga problem. Vi ska hitta på en musik också, så då. Du vill ha alltså en hyllningssång till Göteborg på dessa ord. Alltså. På bland annat dessa ord får ingå. Okay. Och om alla orden ingår, så har varje ord är värt 10 000 kronor, va? Vilket innebär att den som ringer och kommer fram, va? Om vi har med alla orden... Tycker ni någonstans att jag ska avbryta och försöka förklara detta lite bättre? Men vänta, bara, fattar du vad jag begriper nu? Ja, men förklara i Lotta då, om det är så himla... ska vara så märkvärdigt. Hur förklarar... Ja, jag ska förklara. Så här enkelt är det. Att Lasse ska skriva en låt. Den ska innehålla helst alla de här 10 stycken orden, göteborgska orden. Ja. Varje ord är värt 10 000 kronor. Knopplar ni ihop alla orden i sången, då är det här alltså värt 100 000 kronor. Blir det 9 ord, så blir det 90 000 kronor. Och ni har alltså möjlighet att ringa in. Ja. Det var väl lite enklare förklarat. Varje ord jag använder här, så blir det 10 000 till mig då. Ja, du får inte en 10 000. Slutsiffra är alltså 9, 2, eller 4. Och telefonnumret är 099 441 41. Alltså slutsiffra 9, 2 eller 4. Och telefonnumret 099 441 41. Ja. Ja, nu ska, och den ska vi framföra sen. Ja, ni ska framföra denna. Ni ska få lite tid på er nu. Ni ska få gå bakom här i kulisserna. Ni ska få en pianist, ni får alla instrument som ni vill ha. Ja. Och så får ni knoppla ihop en låt, och så ska vi få höra den lite senare i programmet. Det är ju underbart. Ja, men fantastiskt. Vi kan inte ge dem en liten sån här hyllningsapplåd så där, och lycka till. Ta med er orden. Ta med er orden, de kommer ni att behöva. Jag ska ta med dem i orden. Änna och tycken och allting sånt där. Jag ska hålla räkningen sen. Lycka till, säger vi till grabbarna. Och Hedi, här blev du och jag kvar alldeles själva. Vad lugnt och skönt det blev. Ja, jätteskönt. Jag skulle vilja tacka dig så jättemycket för att du kom hit. Det var jätteroligt att vara här. Och jag vet att du skulle vilja hälsa. Jag måste hälsa till mina barnbarn, annars blir de vansinniga på mig. Okej? Hallå, hej då. Tack, Hedi, säger vi till dig då. Och nu ska vi ta en liten paus. Men sen när vi kommer tillbaka så väntar treans bingo. Då handlar det om 3 kilo guld. Och sen ska vi dessutom få njuta av den magiska, lyckosamma sångerskan Sanna Nilsen. Vi ses snart.
veta att du kan få lotterna direkt hem i brevlådan. Riktigt varmt välkomna tillbaka till Bingolotto. Här står nu jag mellan Almir och Andreas. Och bakom mig så har jag kassaskåpet som vi dagen till ära har fyllt med guld. Guldtackor. Och de här guldtackorna är alltså värda 500 000 kronor riksdaler. Kronor riksdaler kan det vara. Och ni kan alltså, alla ni som har lott, ringa in och vinna de här pengarna. Telefonnumret är 099 315 80. Alltså 099 315 80. Och 500 000 kan din. Nu ska vi se. Vi har ju skickat ut Lasse Brandeby och Lasse Berghagen. Lasse Berghagen ska skriva en Göteborgslåt. Och jag ska vända mig då till Per Dahlberg, min reporter. Hur går det egentligen där ute? Går det bra eller? Ja, det handlar ju om 100 000 här i våran uppställda replokalotta. Och då blir det naturligtvis genast spänning och problem. Lasse från Stockholm har fastnat på ett ord eller en term. Ja, men de som har slängt in nya ord här. Det här var ju vad vi fick. Halleballe måste vara med. Ska vara med, vet du. Ja, men de där de ska förklara på det sättet. Kom du in med något nytt? Jo, Halleballe. Halleballe. Det betyder ungefär... Och Harry, alltså det betyder någon sån där, nej, menar du det? Är det göteborgska? Ja, det tror jag. Men det fina är ju att det rimmar på sig själv, va? Ja. Ja, ja, det rimmar på sig själv. Men man får inga, men man får inga poäng för det, det som är grejen. Så det får ni använda om ni vill lyxa till det. Jag tycker ni ska koncentrera er på de här 10 000 kronors orden ni har. Ja, okej. Okay. Ja, men vi är på väg. Ja. Okej, Lotta, du ser, det pågår för fullt här bakom. Vad hade du nu, Lasse? Du hade jag hade ena. Jag har ena tagit. Tyckerna har tagit. Ja. Ja, vi ska se vad det blir av detta. Ja. Får knoppla på ett litet tag. För oss här inne i studion och alla ni där hemma så har det faktiskt blivit dags att spela treans bingo. Och vi tar väl och tittar och ser vad vi har för högvinster. Då börjar vi med en bärbar dator till ett värde av 10 000 kronor. Thailands resa, värde av 25 000 kronor. Vi har då en Volvo V50, den är värd 249 300 och 3 kilo guld till ett värde av 521 000. Jag hinner inte med 212. Och sen, sist men inte minst, finalchansen där man har möjlighet att vinna 3 miljoner kronor. Och ni kan också skaffa lott fortfarande. Då går ni in på bingolotto.se, klickar ni fram och så kan ni skaffa en lott. Men nu kör ni, vi hör ni. Här kommer treans bingo. Vi börjar med Bertil 15, etta, femma. Niklas 38, trea, åtta. Bertil 8, enkel 8. Ivar 30, 3, 0. Bertil 9, enkel 9. Gustav 55, 5, 5. Niklas 31, 3, 1. Och här ser vi bilder från Thailand. Gustav 57, 5, 7. Det är alltså en resa värd 25 000 kronor. Ivar 16, 1, 6. Ivar 26, 2, 6. Här har de på att repa för fullt. Vi ska se om de får någon ordning på det. Olof 66, 6, 6. Kom nu till Ada.
Gustav 56, 5, 6. Olof 74, 7, 4. Och får ni ringo, bingo, då ringer ni 099 235 35. Olof 68, 6, 8. Här ser vi då Volvo V50. En bil som är värd 249 300 kronor. Vi fortsätter med Gustav 53, 5, 3. Ivar 24, 2, 4. Niklas 36, 3, 6. Niklas 32, 3, 2. Bertil 6, enkel 6. Olof 73, 7, 3. Och här ser vi då guld. 3 kilo guld kan ni vinna här i treans bingo. Niklas 42, 4, 2. Bertil 10, 1, 0. Ivar 25, 2, 5. Där blev det bingo. Då säger vi grattis till alla er som fick bingo där hemma. Där var ni, ja. Och dessutom så tackar vi husbandet så jättemycket. Tack grabbar. Tack. Berätta, vad var detta för något? Det är en Leif ska berätta, men det är en egen Leif Otterman har skrivit en låt. Vår kapellmästare har skrivit den här låten. Jättetacklig. Ja. Tack så jättemycket. Tackar. Ja visst, ni som fick bingo, fortsätt att ringa in. Telefonnumret är 099 235 35. Nu är jag så nyfiken. Hur går det där ute, Per? Får de någon ordning på den här låten? Det handlar ju om 100 000. Ja, det är ett kaos här ute, men ett trevligt, väldigt roligt kaos. Harald Treutiger har ju premiär på tisdag för Full bricka, vårt syskonprogram. Och hans kapellmästare, CM, sitter här och gråter över detta. Hur går det, tycker du? Nej, men det går ganska bra. Nej, det känner jag inte du säger det, för det gör det. Jag tycker att det ska sluta med att de är alltså i festkyrkan, ja. Och så bråkar de och då säger de: jag ger mig så alltså, hon köper räkor i en korg, så gråt inte mera för mig. Ja, Lasse Dahlqvist är de inte, men de försöker så gott, de båda Lassarna och CM. Över till dig, Lotta, vi får se hur det går. Tycker inte riktigt det låter som de gråter. Det låter mer som de skrattar precis hela tiden. Ska se hur det går detta. Nu hörni, ska ni få lyssna till något riktigt, riktigt vackert. Här kommer flickan med guldstrupen. Ge en stor varm. Ni kan jubla för Sanna Nilsen! Lost in paradise, bottled up inside, playing with dynamite, about to blow my mind. You're my savior, and I'm your prisoner. You have set me free under your command.
same. Loving you. Toppen, Sanna Nilsson. Tack snälla för att du kom. Tack. Tack. Helt fantastiskt. Tack. Nu hörni, nu ska jag ta och bege mig till spelhålan och se vad som finns här efter treans bingo. Jo, där hittar vi då färgfemman. Han har varit lite snål idag, men det finns ju massa mer vinster kvar där. Miljonen bland annat. Sen har vi då banditen, där vi också har massagefåtölje, vi har resor, vi har motorcykel. Det tycker jag nästan är det fräckaste faktiskt. Sen har vi då ett nytt spel som vi kallar för kronjakten. Och med hjälp av att hitta kronor så kan man alltså vinna 100 000 kronor här. Jag ska visa lite senare om vi kommer dit. Nu ska vi se om jag har någon tråden. Hallå! Hej, Elisabeth från Söderhamn. Hej Elisabeth, välkommen! Tackar. Berätta, vad har du gjort idag? Du, jag var ute i stugan med lillvoven så hon har fått bada. Lillvoven? Ja. Vad är det för vove? En liten Jack Russell. Är det inte kallt? Nej, vi har haft varmgrader här idag. Okej. Alltså, håll med om att det finns en speciell doft när hundar har badat. Alltså, blöta hundar luktar väldigt speciellt. De är helt underbara. Det tycker du. Jag tycker de luktar illa faktiskt. Ja. Elisabeth, du ska få välja en kupa. Vill ha grön, gul eller röd? Jag tar en röd. Du tar en röd? Yes. Okej, då ska vi se. Där hittar vi kronjakten. Ja, det här känner du inte igen, för det här är alldeles strillans nu. Så här är det, Elisabeth, att nu ska du få välja på 5 stycken av de här, vad säger man, 10 luckorna, ja, precis. Du ska få välja siffror, och får du då en krona, om du hittar en krona, då får du 10 000 kronor. Om du hittar 2 kronor, då får du 50 000 kronor. Och om du hittar 3 kronor, då får du 100 000 kronor. Och hittar du ingen alls, då får du faktiskt 25 000. Okej. Det låter väl bra? Mm. Vilken siffra vill du börja med? 6. Nummer 6. 8. Men lugna dig. Jaha. Ja. Nej, den var tom. Det var ingen krona där. Okej. Vad sa du sen då? 8. 8. Aha. Där hittade vi en krona. Då är du uppe i 10 000. Okej. Okay. Fortsätt du. Då tar vi en femma. En femma. Ska vi se. Där hittade vi ingen krona. Så du ligger kvar okay. på 10 000. Men du har 2 kvar. Vilken vill du ha? 1. Nummer 1. Nej, där hittade vi ingen krona. Okej. Okay. Då har du en chans kvar på att komma upp i 50 000 kronor. Vilken siffra tar du? 2. Nummer 2? Ja. Jag håller tummarna för dig. Ja, det är lugnt. Jajamensan, du har vunnit 50 000 kronor! Men du, det var inte dåligt. Nej, visst var det inte. Det var väl helt underbart. Grattis, Elisabeth. Tack så jättemycket. Tack så bra. Ha det bra. Tack. Hej då. Då ska vi se om vi har någon mer på tråden. Hallå, hallå. Hallå. Vem är det som ringer? Det är Anne. Anne, var ringer du ifrån? Lindome. Lindome?
Ja. Men då är vi liksom, det är ju här, eller hur? Ja, det är väldigt nära här. Ja, och då behöver jag inte fråga om väder och vind och inget sånt där. Nej, det är ungefär så också. Du, kan du på en skala mellan 1-10 hur snygg är Lasse Berghagen? Förlåt, vad sa du? På en skala mellan 1-10 hur snygg är Lasse Berghagen? Ja, vi får väl säga 9 då kanske. Ja, det var lite snålt tycker jag. Du, nu ska du få välja kupa. Tar du grön eller tar du gul? Jag får ta grön. Du tar grön? Japp. Säger vi lycka till. Tack. Det var ganska bra. Du fick färgfemma nu. Färgfemman, detta underbara spel. Och här finns mycket kvar att hämta. Det gäller bara att du inte får två likadana färger, för då måste du sluta. Och får du miljoner, då slutar vi också. Ja. Ska vi köra? Vi kör. Vilken tar du? Nummer 6. Nummer 6? Ja. Då börjar vi med hus och hem för 15 000. Tackar. Tackar, tackar. Vad tar du sen? Nummer 21. Nummer 21. Du var klok, du har tittat va, eller hur, på programmet? Här har du resor för 35 000. Smart spelat. Nu är du uppe i 50 000. Hus och hem och du har resor. Vi går vidare. Nummer 14. Nummer 14. Jajamensan, då har du bensin för 15 000. Tackar. Det ser jättebra ut, Anne. Du är alltså redan uppe i vinster för 65 000. Men du får fortsätta. Ska jag ha ett nummer till? Vad sa du? Ja, du ska ha ett nummer till alltså. Ja, du får ta ett nummer till. 5. 5? Titta, du har fått mat för 100 000 kronor. Det går ju bra som helst. Du tar en till, Anne. 10. Vad sa du? 10. Nummer 10. Ja. Det är väl bara röd kvar nu, eller hur? Ja, ja. Men, ja, det är nog bara det. Jag håller tummarna för dig nu. Tack för det. Nej, där fick vi en gul till. Vi puttar in resor 50 000. Men du har alltså vunnit nu alltså mat för 100 000 kronor. Hus och hem för 15 000 kronor. Bensin för 15 000 och resor för 35 000. Grattis Elisabeth! Anne, förlåt mig! Anne. Tack så mycket. Ha så bra, har du! Tack, hej. Då ska vi kika och se vart vi kan ha miljoner någonstans. Ska se här var vi har den. Den måste vi ju alltid hitta. Titta, den ligger på ettan idag. Den puttar vi tillbaka. Och så ska vi se om vi inte ska göra så att vi skickar det sista spelet till frispelet. Vi lyfter och då har vi alltså banditen som ska gå till frispelet. Nu ska vi titta på det här. 40 veckor om året så delar Bingolotto ut bilar, resor och kontanter till hundratusentals vinnare. Vill du garantera en vinstchans varje vecka kan du bli prenumerant. Ring 099 125 25. Jajamensan, gör det. Nu ska vi ta och kolla hur det går där ute. För det, tiden börjar ju rinna ner liksom sådär. Och hur går det egentligen för killarna som ska skriva Göteborgs bästa låt? Per? Ja. Ja. Här är det kaos, men ett kreativt kaos faktiskt. Ja. Lassarna och sen kan vi bara få något smakprov på refrängen? Är på väg här nu, va? Refrängen har vi hittat och det är något typiskt göteborgskt uttryck. Mocklis dig, vilken röta du hade när du träffade mig. Mocklis dig, mocklis dig, du är en eller god i huvudet som mig. Flink, plonk. Det kan bli en låt med värd 100 000 kronor här, Lotta. Det bara vänta en stund. Ja, det lutar väl åt det. Den var ju riktigt bra. Det blir ju en hit detta alltså. Ja, hur det kommer att gå med den här låten, det kommer ni få se senare. Vi ska ta en liten paus. Men ni kan alltså fortfarande skaffa låt och så kan ni ringa på den här låten som de håller på att skriva, Lassarna. Slutsiffra 9, 2 eller 4 och så ringer ni 099 441 41. Vi ses om ett litet tag.
allihop en välkomna tillbaka till Bingolotto. Här spelar vi Bingolotto så det bara ryker om det. Och nu har vi kommit fram till frispelet. Vad är det? Jo, alla ni som inte har fått bingo. Alltså ni som inte har fått bingo. Ni har nu möjlighet att ringa in och få spela i spelhålan. Telefonnumret det är 099 447 47. Gör det alltså om ni inte har fått bingo. Nu ska ni få träffa en kille som är väldigt, väldigt van att handskas med 24 karats guld. Han fick aldrig träffa Fredag, men han blev ändå kallad för Mr. Robinson. Ge en varm applåd till Harald Treutiger! Va, om den är riktig, ja, det är klart den är riktig. Jag trodde det var en låtsas och så luktar den. Nej. Jag tänkte du kanske vill ha lite, eller? Ja, jag är på Humlefest nu nämligen och tog en paus därifrån. Så okay. Att, för att komma till dig. Är den färsk? Den är råfärsk. Råfärsk, ja. En riktig sån här dyr. Ja, kokt idag. Ja, humlar. Alltså det där varierar ju. De ligger där på en... Jag var ju fiskaffären och kollade då. Fast den här kom någon annanstans ifrån. Det ligger en... kilopriset nu i fiskaffären kring 500 kronor. Åh, då tar jag den. Och för några dagar sedan var det ju... Den får ligga. Och för några dagar sedan var det ju en tusing liksom. Ja, du, välkommen ja. Alltså. Nu är det så här. Nu ska du sätta igång med en helt ny tv-serie. Ja, visst. Och det är så här att det du gör på helgkvällarna ska jag försöka göra på dagtid i TV4, den kanal där du är idag. Mm. Nämligen Bingo på dagtid i ett program som vi kallar för Full bricka. Här ser ni lotterna. Mm. Tisdag, onsdag, torsdag, fredag, 2:30 till 3:30. Riktigt fiffig grej. Vad bra. Det sitter ju 500 000 svenskar och tittar på tv på dagtid. Ja, visst. Och några av dem hoppas vi intresserar för vårt program då. Alltså hur går det till? Hur skaffar man lotter till exempel? Ja, det gör man. Alltså till Bingolotto, det köps ju via föreningar sådär. De här lotterna köper man hos ATG-ombuden. Mm. Skaffar man det. Kostar 25 spänn. Ja. Det gamla klassiska priset. Ja, visst. Och så spelar vi bingo. Det är en timme. Ja. Direkt sen såklart. Och vi spelar 3 bingospel på den här brickan alltihopa. Blir det musik? Sen blir det ju övrigt innehåll. Alltså det är ju så här att få program vid sidan av Bingolotto och nu Full bricka har ju sådan direktkontakt med hela riket genom telefonörerna som ringer in. Och det där gillar vi så att vi tar fasta på det och skapar innehåll vid sidan av bingospelet som på något sätt speglar Sverige. Vi gillar regional särart. Mm. Hoppas att folk när de ringer in till vårt program brer på i sin hemortsdialekt och sådär. Sen så har vi, det du har 17 gubbar till att göra, har jag en gubbe till att göra. Ja, han har vi träffat. Ja, visst. Det är han som mäcka med Bergholm. Med Lasse. Och så pratgäster och sådär. Och jag tänkte ju då att fråga dig om du har möjlighet att på torsdag komma runt till vårt program, vårt tredje program. Ska jag komma och hälsa på? Gäst? Ja, visst. Men det är klart jag gör. Det gör du, va? Ja, självklart. Det var trevligt. Och då tänkte jag så då att när du... Att när du kommer till vårt program så gör jag med dig det du brukar göra här. Va? Okay. Alltså, så här, ta fram gamla bilder och sådär och lite härligt liv-feeling och så. Va? Så tänkte jag då att när du kommer till mitt program så kan jag ju visa den här bilden till exempel för dig. Och så kan jag fråga dig då när du kommer dit att... Hur kul var detta, Lotta? Ja, det där blev välkänt kan jag säga. För det där blev faktiskt en låt som Magnus Uggla skrev. Det men, visste inte du, va? Lotta Engberg står med raffset vid sin villa. Och det är inget raffset, ska jag säga. Är det inte? Nej, det är väldigt raffigt. Får du kika ordentligt på bilden, för det är det inte det. Nej, det har jag inget, nämligen. Ja, men det var raffigt. Du, jag måste bara få fråga. Ja. Bort med den där bilden. Det är jag som leder det här programmet. Det är stumt till, ja. Alltså, är det Lasses glasögon? Det är Lasse, han har massa glasögon för att kunna se precis överallt. Ja, men överallt. Det är perfekt. Kan du lyssna på mig nu, lille vän? Ja. Nu är det så här att vi ska lotta ut lite lotter. Du har ju, eller inte lite, vi ska lotta ut hur många som helst, eller hur? Ja. Ja. På slutsiffror? Det är alltså, nej, det är inte slutsiffror. Aha. Titta, det var tur att jag var här. Ja, nej, nu gäller det alltså, det är alltså lottnumret. Ja. Lottnumret är de 3 sista siffrorna i lottnumret. Det kommer alltså gå ut 4200 såna här brickor till alla er där hemma. Och vi ska alltså kolla vilka 3 slutsiffror det ska vara. Slutsiffror? På lotterna? På lotter, ja. Men jag kan säga dem, får jag pröva? Gör det. Ja, visst, lottnummer som slutar på 350.
Och alla lottnummer som slutar på 287. Whoops. Och det betyder att det är, alltså, det är flera tusen. 4200 lottar. Och vad de vinner är, alltså vad ni nu vinner då, det är en tisdag, en onsdag, en torsdag, en fredagslott som ni lämpligtvis hämtar ut på exakt. Ja, visst. På måndag, så att ni kan vara med i veckan. Och där var en slutsiffra till. Det var en slutsiffra till, ja, precis. Ja. 977, ni som har de tre siffrorna på slutet av lottnumret. 350, 287, ah. 977. Varje vinnare får fyra lottar var. I en hel vecka spel, ja, hämta ut på ATG. Grattis, grattis, säger vi till. Och det är alltså på tisdag det gäller för dig. Ja, då börjar det. Nu får du följa med mig, för nu kan du gå upp och praoa lite mer. Jag tänkte vi ska ta och ringa upp en extra chansvinnare. Okej. Okay. Då kan väl du... Funkar okay. det? Nu är det som klassiker. Okej. Okay. Okej. Okay. Ja, du kan gräva. Ja. Ta någon riktigt bra. Det är någon som har skickat in hit som ska få spela i spelhålan. Kollar du på baksidan? Jag vet inte, jag skulle ha haft hans lås nu. Jag får ta mina egna. Ja. Men om du bara vänder på rätt sida så... Så ska du se att det här ordnar sig. Du får inte säga numret. Ja. Nu ska vi se. Du sköter snacket, eller? Nej, du sköter snacket. Alltså, jag sköter snacket. Mm. Ser du vad hon heter? Hon? Ja, mm. det är en kvinna. Mm. Hallå, eller? Det är ingen där än. Ja. Jag måste svara. Göran. Hej, Göran! Harald Tröjtiger heter jag. Jag är hos Lotte Engberg och praar där i Bingolotto. Jag undrar om du har Evy hemma? Ja, det har jag. Är hon långt bort eller nära? Nej, hon är rätt så nära. Ja, men då... Ge mig Evy, Göran. Ja, så gör jag. Ja, så jag gör. Vad var han? Det är 036. Hallå, ja. Hallå, Evy. Hej. Allt väl med dig? Ja, då. Hur är det? Tittar du på tv nu och ser på Bingolotto? Ja, det gör jag. Ja, det är jättebra. Då vet du vad det gäller. Vi har dratt din inskickade lott här. Jaha. På extra chansen är det. Så nu ska du få välja en av de här tre kuporna. Den det gröna, det den gula eller... Vad sa du? Nej, men... Röda, jag bara för dig vidare. Ja, så här. Jättebra. Evy, rött, gult eller grönt? Jag tar rött. Rött. Mm. Men det är ju jätteskoj där. Det är bra på kupen, va? Hallå. Ah, det står samma. Spränga banken. Spränga banken. Nu ska vi spränga banken, ska du se. Nu går vi bort hit. Här, kom lille vän. Evy? Ja. Ja, nu ska vi se. Vi ska hjälpas åt här. För nu ska du få spränga banken. Det vore jätteroligt om vi kunde göra. För då blir det bara bomber och granater här. Här börjar vi med att vi gör så att vi ger dig 10 000 kronor. De är dina. Men nu ska du fast och kika in i de här kassaskåpen. Här gömmer sig 25 000, 50 000 och 100 000. Och som du ser så har jag då fyra nycklar. En grön, en gul, en röd och en blå. Och tre av de här nycklarna passar, en passar inte. Vilken färg väljer du? Ja, jag tar den röda. Den röda? Mm. Sådär. Stoppar vi in den. Och vi gör sådär. Och så ska vi se vad som händer. Ser du här? Perfekt. Passade. Gick upp. Det gick upp. Ytterligare 15 000 ser jag att det är. Ja, precis. Nu är det 25 000. 25 000? Ja. Grymt är det ju. Bra. Då är det så här. Det är att nu har du då fyra nycklar också. Fortfarande samma färg. Det är grönt, gult, rött eller blått. Men nu är det två nycklar som passar och två passar inte. Vilken färg väljer du? Grön. Grön. Ska du köra nu? Du har ju liksom... Ja, jag prövar. Ja. Man ska stoppa i den och vrida. Stoppa i den och vrida. Ja. Men det är inte här det funkar, utan nej, det är där det, det funkar. Funkar. Ja, jag får hjälpa dig. Ja, så. Okay. Och så drar du, ska jag säga. Nej! Det var kört på det där. Men Evy, du har alltså vunnit 25 000 kronor. Oj då. Grattis! Tack så mycket. Ha det så bra. Ja. Tack så mycket, hej. Jag lägger in de här, får de ligga kvar i kassaskåpet till Evy. Och så tackar jag dig. Vi ses på torsdag, ja. Ja, det gör vi. Fortsätt att festa. Ja, jag lovar. Jag ger en hummer, kan vi säga. Mm. En applåd till Harald. Tack så mycket. Då ska vi se. Nu ska vi ha två telefonörer som har ringt in på frispelet. Hallå, hallå. Hallå, hallå. Vem är det som ringer? Det här är Rosmarie Salin i Ånäset. Ånäset, var ligger det? Mellan Skellefteå och Umeå. Ja, men vad mycket norrlänningar vi har idag. Ja, det är trevligt. Är det för att det är så dåligt väder så ni sitter inne allihopa, eller? Nej, här uppe är det otroligt höst. Det är fint alltså. Fint. Soliga dagar. Härligt, härligt. Du, nu har jag två kuper kvar. Det är den gröna och den gula. Vilken vill du ha? Jag tar den gröna. Den gröna?
Ja. Då, Rosmarie, har du vunnit banditen. Nu ska vi se. Här har vi så jättefina vinster idag. Och det är väldigt enkelt här, Rosmarie. Jag drar och det som kommer fram här, det är det du vinner. Vad kör vi? Vad kör vi? Då får vi hålla tummarna. Ja, håll tummarna. Ja. Så där. Nu ska vi se. Åh, du har vunnit en motorcykel! Nej, jag svimmar! Ja. Det här är helt underbart, Rosmarie. Du har vunnit en Harley Davidson Sportster 883. Och den här är alltså värd 93 900 kronor. Va? Underbart. Åker du motorcykel? Nej, men körkortet har jag, men jag kanske får ta lite övningskurser innan. Ja, det ska du göra, annars kan det vara farligt. Men gud, jättegrattis till dig. Tack ska du ha. Ha det bra. Ja, detsamma. Ja, hej då. Hej. Hej då. Fräckt. Vinna motorcykel, tror jag. Nu ska vi se, hallå, hallå. Ja, hallå. Vem är det som ringer? Singhild Landgren i Sundsvall. Hej, Singhild. Hej, och jag är synskadad för det var så trastigt i siffrorna. Ja, men jag kan hjälpa dig, jag lovar. Jag hjälper dig hela vägen. Du är synskadad, sa du? Ja. Ja, men jag hjälper dig hela vägen. Men vad snällt. Jag ska titta, jag ska vara dina ögon, jag lovar. Ja. Vad snällt. Det är första kan jag... Du är ju fantastisk. Vad sa du? Ja, du är fantastisk. Tack, vad gullig du är. Vad glad jag blir. Vet du, här behöver du inte ens välja kupa, för vi har den gula kupan kvar och den är din. Det är min då. Den är din, ja. Vi lyfter. Vad ska jag göra sedan då? Ja, nu ska du få se. Nu ska du få följa med mig. Vad sa du? Det hörs dåligt. Hörs det dåligt? Jag ska prata riktigt ordentligt. Vi har hamnat vid något som heter banditen. Och här ska jag dra åt dig. Och så den symbol som kommer fram, det har du vunnit. Okej? Okay? Ja, hallå. Ja, hallå. Hör du mig inte? Jag hör. Hör du mig? Ja. Jag drar åt dig då. Ja. Då kör vi. Hallå. Ja. Nu ska vi se vad vi har för vinst här. Åh, kolla! Alltså, Singhild! Ja? Nu har du vunnit något som jag tror du kommer tycka jättemycket om. Vad kommer jag vinna? Du har vunnit en massagefåtölj. En sån där ska bara kny och hålla på med det. Nu är det slut på ömmande ryggar och axlar, för du har vunnit en massagefåtölj och den är värd 26 900 kronor. Vad använder man det till? Det hörs så dåligt. Ja, men du, vet du vad man gör? Man sätter sig i stolen och så trycker man på lite knappar och sen börjar det kny och gunga så här görskönt. Du kommer älska den, Signe, jag lovar. Ja, och sån har jag vunnit. Sån har du vunnit, ja. Var det bra det? Ja, tack. Oh, jag är tacksam. Ja, vad bra. Det var får. Ja, vad gulligt. Tack ska du ha, Signe. Ha det jättebra. Tusen tack. Ja, tusen tack. Tack. Hej. Ja, visst. Ja. Då är det ju så här att våra två galanta vakter står och vaktar den halv miljonen med guldtackor som ligger i kassaskåpet här bakom. Och ni har fortfarande möjlighet att ringa och vinna detta. Telefonnumret, det är 099 315 80. Alltså en halv miljon. 099 315 80. Det handlar om guld och det handlar om 500 000 kronor. Hela 5 miljoner svenskar är engagerade i olika föreningar. Här får alla vara med oavsett ålder, kön eller ursprung och utveckla sina intressen och talanger. Men det funkar bara tack vare de människor som sliter i det tysta och ställer upp gratis med sin tid. De här osynliga eldsjälarna bär svenskt föreningsliv och det var väl på tiden att de fick en egen hyllningsgala förra året. Kväll här i Globen för alla eldsjälar inom det svenska föreningslivet. Det blev ett rejält kalas, en riktig helkväll. Först och främst ett varmt tack för det fantastiska arbete som de gör ute i våra föreningar. Och det är ju de som skapar det här hjärtat i föreningarna, basen och filosofin som skapar trygghet. Årets eldsjäl 2007 tilldelas
Elsa Rosén kör 6,5 mil tur och retur. Vem har varit viktig för dig? Den personen kan bli årets eldsjäl 2008. Bowlingföreningen BK Skoj. Ja visst, det är det här som är så viktigt. Alltså inte bara de som är med och tävlar och tränar grejer, utan alla de som hjälper till bakom med att skjutsa, att fixa kaffe och se till så att det är trivsamt för alla som idrottar. Och nu har ni alltså möjlighet att nominera eldsjälar till den här galan. Galan som alltså går stapeln den 30 december här i Göteborg. En jättegala. Och om ni då har någon ni vill nominera, gå in på bingolotto.se. Nominera den du tycker skulle ha få det här priset. Bingolotto.se och nominera. Det är jättebra. Nu ska vi se, jag skulle vilja ha ett Lasse igen. Lasse, välkommen. Lasse Berghagen. Tackar, tackar. Hur går det för dig? Ja, alltså, det här är... Som så ofta i mitt liv så är det ödets nyck. Ja. Det är så här att jag ska göra ett julgille för första gången på Knista herrgård utanför Skövde. Och jag var där häromdagen och vi sa att vi skulle göra någon form av allsång. Ja. Nu har du skrivit nu. Har vi den. Det är helt underbart. Vi skriver något nytt som var lite crazy. Jag kan tala om för att jobba med Lasse Brandeby, då blir det crazy. Då blir det crazy. Den heter Mockless Day. Okej, okay, Mockless Day. Är någon som vet vad Mockless betyder? Vi ska få höra den senare. Nej, det är för roligt. Du, jag måste bara... För nu ska jag vilja prata med dig. Alltså, vi har ju varit på turné tillsammans, du och jag. Flera gånger, ja. Och då liksom, Lasse Berghagen, det räcker att säga Lasse Berghagen så vet alla på hela jorden vem Lasse Berghagen är. Tack snälla. Ja, jag vet, när vi var ute på turné så började vår buss brinna, kommer du ihåg det? Ja. Ja, började brinna. Vi fick kasta oss ut från bussen och ut med alla resväskorna. Så hamnade vi där i vägdiket så där, och så stod vi och väntade. Och jag vet, jag satte mig och läste. Då kom du fram till mig och så sa du: "Hör du Lotta, tycker du inte att vi ska sätta ut en varningstriangel?" Ja, det var ju sån enorm trafik. Ja, precis. Där. Och jag sa, klart, det vore ju jättebra. Så då gick du hämta en varningstriangel och så klev du iväg på gatan. Så då, jag vet att jag ropade åt dig: "Gå in Lasse, det är farligt." Så. Och så knallade du iväg. Och då tänkte jag, där går Lasse Berghagen. Och sen såg jag med din varningstriangel. Så såg jag hur folk som kom i bilarna. Så såg man verkligen allihopa människor som... In the middle of nowhere. Alltså, vilken kändis det. Jag är riktigt helt fascinerad. Jag kände någonstans att vi måste gräva mer i det här med hela dig och hur du är och din släkt och hur det har kommit så att du har blivit som du har blivit. Så att Per Dahlberg, min reporter, han tog kontakt med historikern Dick Harrison för att gräva mer i din släkthistoria. Och då kan jag säga att vi hittade det här. Åh, vad spännande. Ja, Dick Harrison, det säger så att varje sekel har sin store Berghagen. Stämmer det? Ja, det stämmer. Vårt nuvarande sekel, liksom 1900-talet, stod och Lars Berghagen. Men nu har vi 1800-talet. Baltzar från Berghagen. Amiralen. Amiralen och mannen som gräver Göta kanal. Vad får veta är att han gör det själv. Jag trodde det var en myt att det är Baltzar som själv gräver hela Göta kanal. Nej, han gör det helt och hållet själv. Och det intressanta, det imponerande, det är att han gör det uteslutande med ett enda redskap. Och det är en akustisk gitarr. Från Östersjön till Vän? Från Östersjön till Vän. Han har väl 120-125 gitarrer, men de är akustiska allesammans. Och på den här tavlan så ser man faktiskt själva ordenstecknet som man skapade efteråt med en akustisk gitarr som hänger som symbol för stort kanalgrävarkunnande. Som är alltså det finaste man kan få om man kan avgräva ända sedan dess. Det här är då den 99:e han använde vid Bergslussar utanför Linköping. Och det finns inte många kanalgrävar som har fått det här. Det krävs ett exceptionellt kunnande och Baltzar var mästaren. Amiral Baltzar från Berghagen på 1800-talet alltså. 1700-talet på Berghagenfronten. Ja, på den tiden var dynastin Berghagen, då den kungliga dynastin, oändligt mycket mer spektakulär utåtriktad. Kung Lars den tredje var en klass för sig. Det är alltså mannen som efter franskt mönster inför Svenska Allsångsakademin. Efter Akademi Française de Chanson. Precis, Ludvig den sextonde instiftande från 1779. Och här ser vi honom med teddybjörnen som en miniatyrkopia av den teddybjörn han klär ut sig i när han tyvärr går på maskeradbal på operan 1792 och blir mördad.
Och man tror att det är en dansk som mördar honom. Det går rykten om att det är rätt av kungen av Danmark, Christian den sjunde. Jag tror nog vi kan vara säkra på att Christian den sjunde är mannen bakom det här mordet. Och det var man säker på redan då. Det är bara det att man kan inte säga det öppet av rädsla för diplomatisk konflikt. Så man omskriver det till Fredriks son. För han var ju son till Fredrik den femte av Danmark. Just det. Så, och Teddybjörnen var då för Fredriks son i Danmark ett viktigt heraldiskt emblem. Så att använda den som Lars den tredje gör, det är detsamma som att på värsta möjliga sätt förolämpa Danmark. Kungen blir rasande och Lars måste dö. Fruktansvärt. Oj. Var är vi nu? Vem är det här, Dick? Ja, det här är dyrgripen i hela berghagenska samlingarna. Det här är Rembrandt van Berghagen. Rembrandt van Berghagen. Holländare och anfader till den svenska grenen av familjen Berghagen. Och här har han då precis kommit in. Det är 1650. Och han har använt det holländska ordspråket Amsterdam in mein Hart till att bli infatta i svensk version. Stockholm i mitt också ett hjärta. Varför gjorde Rembrandt van Berghagen det här, tror du? Ja, han var invandrare. Sverige hade en begränsad invandring, men vissa kapitalstarka holländare hade kommit. Och det gällde att markera sin position. Det var oroligt i Europa och han ville verkligen stanna. Han ville visa att jag är svensk i mitt hjärta. Och det här var det bästa han kunde göra. Och det lyckades ju. Han fick stanna. Tre seklers Berghagen alltså. Tack till dig, Karlsson. Varsågod. Det var så mycket. Bra, vad säger du? Berghagen. Ja, alltså, jag hade ju ingen aning om detta. Nej. Att det hade en sån släkthistoria. Nej, visst, det är helt fantastiskt. Ja, men det är kanske därför alla i hela världen vet. Men Lasse Berghagen är när han går med sin triangel. Ja, precis. Du, nu ska vi påminna om låten som jag skriver. För nu är ni klara, eller hur? Jamen. Ja. Mocklis Day. Ja, Mocklis Day. Eller detta Göteborgskväde som Lasse Berghagen har skrivit med hjälp av Lasse Brandeby. Den här kan ni alltså ringa in på. Den är, alltså, är den värd 100 000? Den är värd mycket mer. Den är unik. Nej, den är värd 100 000 måste jag säga. Och ni som då har slutsiffra 9, 2 eller 4, ring in på 099-441-41. Så ja, de får väl låten också, eller hur? Absolut. Får låten och så absolut. Får de 100 000 om de kommer. Absolut. Hörrni, nu ska vi ta en kort paus ska vi göra, men vi är tillbaka alldeles strax. Och då ska vi ha både bilregn, vi ska spela Fyrans bingo och dessutom ska det bli hyllning till dig ännu mer, Lasse. Vad händer? Ja, det är lite långt här. Alltså, jag tror att flytta fram pianot här istället. Och sen, ingen soffgrupp. Det blir för laidback. Och det här var den fulaste lampan. Någonsin har sett. Hej, tjena. Jo, Lotta studio är jag. Men det här är egentligen min studio faktiskt. På tisdag är det premiär av Full bricka, dagligt bingo i TV4. 13:30, tisdag till fredag, Full bricka. Då blir det min studio. Ja. Nu ska här bli musik. Norrlänningen som slog igenom med dunder och brak i Idol förra året. Ta och ge honom en riktigt stor applåd. Här kommer han och sjunger sin hit If You Don't Mean It. Här kommer Marcus Fagervall.
Tack så jättemycket. Tack. Och Marcus, han kommer tillbaka. Vi gör han tillsammans med Sanna och tillsammans med Jörgen och tillsammans med Daniel. Och då kommer det bli en riktig hyllningskavalkad till Lasse. Mer om det sen. Men nu hörni, nu har det blivit dags för fyrans bingo. Och vi gör väl så att vi tar och tittar till högvinsterna här hur det ser ut. Vi börjar med en platt-tv till ett värde av 10 000 kronor. En resa till Tenerifa. Den är värd 25 000. Volvo V70 för 295 800 kronor. Och 4 kilo guld värda närmare 700 000 kronor. Och så har vi då finalchansen. Där om ni har vunnit det så har ni möjlighet att vinna faktiskt upp till 3 miljoner kronor. Ja visst, så går det till när man spelar världens bästa bingo. Här kommer fyrans bingo. Nu är det den, ja. Ska jag hjälpa er pojkar? Nu kan vi vinna miljoner, ja. Då börjar vi med Olof, 74. 7-4. Bertil, 7. Enkel 7. Gustav, 47. 4-7. 47. Ivar, 28. 2-8. Gustav, 56. 5-6. Ivar, 17. 1-7. Här ser vi då våran spelhåla som har blivit förvandlad till en egyptisk skattkammare med kungarna Ramses, Keops och Tutankhamon. Gustav, 57. 5-7. Vad sa du, 57? 57. Gustav, 57. Det var det. Om man sätter på kanten gillar det inte då. Nej. Niklas, 32. 3-2. 32. Rutan är bara en rekommendation. Alltså det är det. Gustav, 49. 4-9. Här ser vi då bilder från Teneriffa. Olof, 63. 6-3. Olof, 6-3. Olof, 71. 7-1. Har du svårt att hitta siffrorna där, Brandeby, va? Han har lite problem med det här, du. Gustav, 50. 5-0. Och får ni bingo så ringer ni då 099-235-35. Vi fortsätter med Ivar, 24. 2-4. Oj, han träffar 4 siffror på en gång. Olof, 64. 6-4. 64. Jag har ju bra det. Ja. Bertil, 5. Enkel 5. Här ser vi då Volvo. Det är en Volvo V70. Olof, 75. 7-5. 4 kilo guld. Du fattar. Niklas, 43. 4-3. Där uppe. Ja, det är bra, du hjälper honom. Gustav, 60. 6-0. Ivar, 25. 2-5. Grattis! Tyst! Bertil, 3. Enkel, 3. Gustav, 51. 5-1. Olof, 66. 6-6.
Ivar 27, 2, 7. Och får ni bingo, då ringer ni in på 099-235-35. 27 sa jag förut, ja. Och så Niklas 38, 3, 8. Vi vet inte om det är den eller den. Samma. Ivar 23, 2, 3. Niklas 35, 3, 5. Vad sa du? Niklas 35. Ivar 22, 2, 2. Gustav 59, 5, 9. Vad många siffror det var. Kom igen nu. Bertil 14, 1, 4. Bertil. Där var det då bingo. Grattis säger vi till alla er som har fått bingo nu. Fantastiska vinster, eller hur? Va? Måste jag verkligen säga. Ring in om ni har fått bingo, 099-235-35. Ja, alltså vad var det? Jag måste säga tacka husbandet, det höll jag på att glömma. Tack husbandet! Ni är bäst. Helt klart. Ja. Nu då, killar, om jag får prata med både Brandeby och Berghaga, jag får nästan kalla er så nu. Alltså, jag, som tjej och som artist så kan jag känna liksom en viss avundsjuka, svartsjuka, så liksom, för ni håller på, ni har massa såna här killklubbar bland er artister, och så håller ni på att träffas och så åker ni på resor och käkar massa god mat. Och, vad gör ni egentligen när ni träffas och håller på? Kan vi aldrig berätta. Jo, men ni måste berätta, jag är ju så nyfiken. Säg vad gör. Ja, inget konstigt. Ja. Nej, men vi var ju, jag vet inte vilken resa du tänker på. Ja, men berätta hur taget var ni. Nej, men vi har väl haft väldigt roligt upp, ja, tack vare golfen, ja, faktiskt. Som är en bra sport, social sport. Vad snackar ni om? Vi har haft jätteroligt. Vad vi snackar om? Ja. Mest om hur dåligt vi slår eller om vi bra vi slår, om man råkar göra det och så. Va? Och det händer, golf händer ju sådana här otroliga saker. Vet jag, så att Lasse, men Lasse, du kan väl ställa dig bakom mig i alla fall. Vad visst du göra? Då träffade jag nog rätt i huvudet, för att ja, min bollen gick rätt in i en sån här liten sten som låg i bomben. Ja, men det blir så här. Lasse spelar väldigt bra golf faktiskt. Ja. Han, i och för sig, han slår ganska kort och snett, men han puttar väldigt, ja, dåligt. Ja, det är så. Men om vi lämnar golfen, om vi säger att ni träffas nu, det är flera olika gäng som brukar träffas och sådär. Och så sätter ni er och så äter ni middag liksom. Vem lagar maten? Ja, det är så sällan vi lagar mat. Nej, då, det är så sällan vi gör det. Ja, men ofta, men är du ute och reser och bor på golfklubbar? Ja, går på... Vad pratar ni om? Vad vi pratar? Ja, men vad är du ute efter nu? Jag vill veta. Pratar ni oss om tjej och tjejartister? Eller? Det är det du vill veta. Ja, det är klart. Ja, vi pratar nästan bara om Lotta. Det har vi gjort några år. Det börjar bli kött nu. Vi har nästan, vad heter det, tömt ut ditt ämne. Tömt ut mig totalt. Bingolotta. Ja, visst. Nej, då, nej, men vi gör inget märke, vi har kul. Ja, om jag nu tar en av sin historia som jag hört talas om. Det var faktiskt väldigt roligt. Vi kom på att vi skulle åka på Engelska kanalen. Inte Engelska kanalen, utan Engelska kanaler. Så vi åkte från Birmingham ner till Stratford upon Avon. Shakespeare var född och bodde. Och så det skulle vara Lasse och jag, och så var det Håkan Wendberg, och så var det Björn Skifs, Johan Ulveson och Magnus Härenstam. Så vi hyrde en sån här 20 meter lång båt, va? Och gav oss iväg. Det var som en tre och komp tub. Men stämmer det inte att vid ett tillfälle så var det så att ni skulle träffas för att prata om den här resan? Du är dubbelbokad, för du ska egentligen spela på en Vaxholmsbåt, eller hur? Ja, men det här är bra. Och då har vi alltså skepparmöte hemma hos mig. Ja. Och äter middag. Och så säger jag, grabbar, nu måste jag sticka faktiskt, för jag ska ut på teaterbåten och göra ett jobb i Vaxholm. Men jag kommer tillbaka, och Eva ställer upp och fixar kaffe och grejer här. Nej, men vi hänger med, så. Så de åkte med ut, och vi åkte ut till teaterbåten, och så klev vi ombord, och så gjorde vi hemligt upp... Hemligt var det också? Ja, hemlig. Jag var hemlig. Du var hemlig gäst. Ja. Mm. Och så gick Lasse Brandeby in först och sa, hej, här är jag.
Och de jublar naturligtvis när Lasse kom in. Det var väl 60-70 personer som satt någonting, en firma som hade hyrt båten. Men de hade inte sett när vi klev ombord. Nej. Men så säger Lasse att men tyvärr, jag är här, det är kul, men tyvärr, det är inte jag som ska jobba, utan det är Magnus Härenstam. Och så kommer Magnus in och de bara... Och jag gick, va? När jag hade sagt Magnus Härenstam, och så gick jag bara fram i båten och försvann. Så de tittade väl lite grann, så fan, tog han vägen nu. Och så kom Magnus in, ja. Och då säger Magnus att, ja, kul att vara här, men tyvärr, min röst funkar inte riktigt, utan här kommer... Ulfesson! Och så gick han ut, så kom Ulfesson in. Nu börjar folk hit. Nej, ja. Jag fattar ingenting liksom. Och så gick det vidare. Och till slut så, jag vet inte... Det var Björn Schiff, så det var allihopa. Så kom Ulfesson in då och säger att jag ska inte göra någonting, jag kan inte det, utan det är, jag får ställa på att säga Björn Schiff, va? Så kom Björn Schiff in, och det är ju inte varje gång han går, och så gör ett sådana jobb. Och så kommer Björn in och säger samma sak då, och Ulfesson försvann. Och så säger Björn att jag ska heller inte göra någonting, jag ska bara presentera Lasse Berghagen. Och så gick Björn, så kom Lasse in i talen och kör en halvtimme, och vi satte fram och lyssnade. Men vi syntes inte, vi gömde oss där framme. Åh, jag önskade att jag hade haft en lite... Jag har varit lite mus och fått se det här och vara en bland i publiken och få memorera allt på. Men jag måste fråga dig, Lasse, det, har han inte av sig efter det, den här som han gör? Han måste ju undra vad det var, om han skulle betala. Nu får ni sluta babbla, för nu ska jag skicka iväg. Nu ska ni få gå och förbereda er, för vi ska få höra detta göteborgskväde. Vad heter det? Möckens fjärd? Möckens stöj? Möcklis dig heter det. Gå och förbered er, och så ska jag ta och bege mig till spelhålan. Ska vi se. Kjuta iväg nu, pojkar. Vad vi har gömt i spelhålan så här efter fyrans bingo. Och då är det så här att här har vi då tre stycken mycket välkända kungar. Vi har Ramses, vi har Keops och vi har Tutankhamon. Och för alla er som nu ringer in så kan jag då säga att ni är garanterade. Ni kommer för det första få en resa till Egypten. Och den här resan är alltså värd 15 000 kronor. Sen ska ni få välja en av de här tre kungarna. Och där gömmer sig olika summor av pengar som ni ska få ta med. Antingen 25 000, 50 000 eller 100 000. Nu ska vi se då om vi har någon på tråden. Hallå, hallå. Ja, hallå, hallå. Hej, hej. Vem är det som ringer? Jag heter Karl-Erik Biler i Katrineholm. Hej, hej. Hej. Ja, hur känns det att komma i de här egyptiska kvarteren? Känns det bra? Det känns bra. Jag har aldrig varit där. Du har aldrig varit där? Nej. Det är ett fantastiskt. Det är soligt. Det är helt underbart. Jag lovar dig. Jaha. Nu ska vi bara se. Du har så fort resa nu, men nu ska vi se... vilken summa pengar du ska få med dig. Jag ska be att få en liten nyckel som jag har lämnat. Där, tack jag så mycket. Vill du då välja Ramses, Keops eller Tutankhamon? Det blir Tutankhamon. Tutankhamon. Varför blev det just den? Förlåt? Varför blev det just Tutankhamon? Den kändes bäst. Det är en historisk figur. Det är en historia. Det är de allihopa. Ja. Men gudar. Nu ska vi se. Då stoppar vi in den här. Så. Jag vrider om och Karl-Erik, då ska vi se... hur mycket pengar du får ta med dig? Guldet regnar ner. Karl-Erik. Du får en resa till Egypten. Och som fick pengar får du med dig 100 000 kronor! Grattis! Karl-Erik! Har du svimmat, Karl-Erik? Karl-Erik, är du kvar? Va? Jag sitter i en skön fåtölj. Ja, du sitter i en skön. Har du hört vad du har vunnit? Ja. Ja, du har vunnit en resa till Egypten och 100 000 kronor. Grattis! Tack så mycket. Tack ska du ha. Ha det bra. Hej då. Då ska vi se. Jag tar med mig nyckeln igen. Och då ska vi se vem har vi då på tråden nu. Hallå? Hallå, ja? Ja, det är Susanne. Hej Susanne, vart ringer du ifrån? Jag ringer från Hönö. Hönö? Ja. Checkar du hummer? Nej. Det gör du inte? Nej. Tycker du det är gott? Ja. Det brukar du checka? Ja, ibland. Ja, du väntar ett litet tag tills det blir lite billigare, va? Ja. Mm. Då säger jag grattis Susanne. Nu har du alltså vunnit en resa till Egypten. Den är värd 15 000. Och nu ska du också få välja en av de här gudarna här bakom. Och se hur mycket pengar du ska få med dig. Vem väljer du? Väljer du Ramses eller Keops? Ramses. Ramses. Då ber jag mig till Ramses. Ja. Så ska vi se vad han gömmer här i sin skattkammare. Då kör vi! Mm. Och här regnar guldet ner. Vi ser fortfarande bara nollorna. Men Susanne,
På din resa till Egypten ska du få ta med dig 50 000 kronor. Åh, härligt. Åh, härligt. Grattis. Tackar. Tack så jättemycket. Tack ska du ha. Då gör vi så här. Ja, då gör vi så här att vi skickar alltså en resa till Egypten. Och det som gör mig så här under Keops, det vet vi ju faktiskt vad det är för något. Men det skickar vi med oss till nästa vecka, alltså nästa söndag när vi kör bingolotto. Då har vi jackpot vecka, så då får vi en liten extra vinst där. Men för den som trodde att det var slut på vinster, så det är absolut inte det. För nu ska vi ha ett bilregn. Jag lovar dig, det kommer att starta hela bilfabriken här före. Ta och slå upp eran lott och titta på första sidan. Ska vi kolla på serie och lottnummer och se om ni har vunnit en alldeles sprillans ny Volvo. Då ska vi se vad som kommer fram här. Där ja, här kommer den första. Det är en Volvo C30. Och den är alltså värd 223 300 kronor. Och då ska du ha serienummer 3947 och lottnummer 49 405. Volvo C30 alltså. Vi går vidare till en Volvo S40. Och den här är värd 239 300 kronor. Serienummer 3928 och lottnummer 40177. Sen grattis, du har vunnit en S40. Och så går vi vidare till en Volvo S60. Den är värd 239 300 kronor. Och serienummer 3926 och lottnummer 38641. Grattis! Vidare då till en Volvo V50. Och den här bilen är värd 249 300 kronor. Vi har serienummer 3949 och lottnummer 47 913. Fler bilar finns kvar. Här bara regnar bilar. Vi går över till en Volvo V70. Den är värd 295 800 kronor. Och vi har serienummer 3931 och lottnummer 48 197. Sist då, men absolut inte minst, det är en Volvo S80. Den är värd hela 296 500 kronor. Och serienumret är då 3928 och lottnumret är 35 109. Grattis till er allihopen som har vunnit Frillans nya Volvo-bilar. Bingolotto ägs till 100% av Sveriges föreningar. Och allt överskott går direkt tillbaka till dem. Det innebär att fotbollsklubbar, ridklubbar, körer, PRO, scoutrörelsen och många fler kan fortsätta med sin viktiga verksamhet. Genom att prenumerera på Bingolotto så gör du en god sak för hela Sverige. Ring 099 125 25. Ja visst, det var det. Hörrni, nu ska vi se vem som har ringt in på Lasses alldeles nya, nyskrivna Göteborgskväde. Där han skulle få in, ja, det var massor av roliga ord. Det var kollaorda och det var knö och käck och fiskekörka och änna och tyken och allt vad det var för något. Vi ska se om vi har någon på tråden. Hallå, hallå. Hallå. Vem är det som ringer? Jag heter Ann-Marie Ahn och bor i Bromma. Alltså, menar du allvarligt talat att du ringer från Bromma och så har du ringt på en Göteborgslåt? Det tycker jag är helt underbart. Ja, ja, det var bra. Bara det var värt en applåd. Ja, Ann-Marie, då är det så. Nu måste vi liksom kolla och se hur många ord de har fått in. Det beror alltså på hur många de har fått in, hur mycket pengar du kommer få. Alltså, ja, maximalt 100 000, men jag tror ju faktiskt att det har gått bra. Vad säger du? Oh, gud, vad ni är gulliga när ni står där borta, folkar. Eftersom att du är från Bromma, då måste jag säga att det är några ord här som jag aldrig har hört förut. Bland annat så heter låten Mocklis Day, jag har hört talas om. Det betyder Mocklis är Mocklis, alltså Lullus, eller vad lycklig säger man? Lycklig och glad. Mocklis Day. Mockliga du. Ja. Får vi höra det då? Ja, Mocklis Day. Museum har skrivit musiken eller snott den från Lasse Dahlqvist. Kanske tyken, ja hur ska jag örka? Sa Ada till Kolle ut i fiskekörka. Jag vill ju ha torsk, men får ej som jag vill. Knö på dig Ada, här har du en sill. Mocklis dig, mocklis dig. Vilken röta du hade när du träffade mig. Mocklis dig, mocklis dig. Du är god i huvudet som mig.
Mocklisteg, Mocklisteg. Nu får du sluta att köta, jag gör älskar dig. Och han är baller, min Ada, jag gör älskar dig. Här kommer refrängen en gång till. Mocklisteg, Mocklisteg, Mocklisteg. Vilken röta du hade när du träffade mig. Mocklisteg, Mocklisteg. Du är god i huvudet som mig. Mocklisteg, Mocklisteg. Nu får du sluta att köta, jag gör älskar dig. Och han är Valle, min Ada, jag gör älskar dig. Ann-Marie, vad säger du för någonting? Vad tyckte du? Ja, det var jättevackert. Det är ju en hit alltså, en jättehit måste jag säga. Försökte du hänga med och kolla om alla orden var med? Nej, alltså, jag har inte ljudet så jättehögt uppskruvat. Okej, okay. Jag kan säga så här, Ann-Marie. Du har inte bara fått ett alldeles eget uppträdande av Lasse Berghagen och Lasse Brandeby, utan du har dessutom fått den här melodin Mocklisteg. Och den har då Lasse skrivit ner, så ni har fått underskrifter och allting. Det är ju gulligt som här. Plus att du har alltså vunnit 100 000 kronor. Wow! Grattis, Ann-Marie! Jättestort tack! Undrar vad som egentligen är mest värt, att ha fått en egen låt eller 100 000. Det vet du busen faktiskt. Ja, vi säger bara Mocklisteg. Ja. Tack så jättemycket, Ann-Marie, ha det bra. Ja, tack för det, hej då. Och tack grabbar, helt fantastiskt. Ge Lasse och Lasse och se med en riktigt stor applåd. Kom igen. Ja visst. Och nu, alla ni som har en lott där hemma, passa på att ringa. Det är ju så att vi har lastat ett kassaskåp med guld alldeles fullt. Det ligger alltså guld till ett värde av 500 000 kronor. Passa på och ring nu. 099 315 80 är telefonnumret. Och den här halvmiljonen kan faktiskt bli din. Nu har det blivit dags för den sista pausen. När vi kommer tillbaka, nu har killarna kommit på plats också, känner jag mig mycket tryggare. När vi kommer tillbaka sen efter pausen, då ska vi ta och spela finalspelet. Och sen ska det bli en ordentlig hyllning till låtskrivaren Lasse Berghagen. Vi ses om ett litet tag. Alltså, det är lite långt här. Alltså, jag tror att flytta fram pianot här istället. Och sen, ingen soffgrupp. Det blir för laidback. Och det här var den fulaste lampan. Någonsin har sett. Hej, tjena. Jo, Lotta studio är jag. Men det här är egentligen min studio faktiskt. På tisdag är det premiär av Full bricka. Dagligt bingo i TV4. 13:30, tisdag till fredag. Full bricka. Då blir det min studio. Ja. Välkomna tillbaka till den sista akten av Bingolotto. Här har vi njutit av så mycket saker ikväll. Bland annat då den gudomlige Lasse Berghagen. Och snart ska vi få veta vem som alltså vunnit den halva miljonen i guld. 500 000 guldtackor. Vi ska se om vi har fått någon på tråden. Hallå, hallå. Det finns ingen ännu, då väntar vi lite med det, men halvmiljonen står kvar här bakom. Däremot kan vi ta och titta på det här. Nu är jag på väg till kvällens finalspelare. Kolla här vilka fem som var med i veckans dragning. Viola Nyberg ifrån Luleå, Stig Heidemann ifrån Jämtsjö, Carolina Karlsson ifrån Likenäs, Asta Dahl ifrån Malmö och sist då Maj-Britt Hansson ifrån Gävle. Namnen ligger också här i de här kuverten som jag har fått av statens kontrollant. Och nu ska jag ta och dra en vinnare. Längst ut, Tage. Nu ska vi se. Vinnare är
Maj-Britt Hansson ifrån Gävle. Välkommen. Så där, nu är jag framme i Gävle och här uppe bor Maj-Britt och hennes make Hans-Ove. Hejsan Maj-Britt. Hej. Hej. Vet du vad? Ja, vad händer här? Du ska få komma till Göteborg och spela finalspelet i Bingolotto. Nej. Jajamensan. Nej. Jo. Är du skojar? Nej, jag skojar inte alls. Ja, jag kan komma vilken dag som helst. Nej, men man är ju pensionär så att man styr sig lite. Ja. Ja, jo. Vi skulle behålla vårt landställe för att tänka att sälja. Men nu behåller vi det. Nu behåller ni det? Är det så? Alltså hjärtat, det är... Ja, det är, jag förstår det. Får känna på det. Andra miljonerslag i timmen. Ja, jädra vad det bokade. Åh, oh, vad roligt. Ja, det var roligt. Ja, nej, alltså. Det är din rackare. Ja, lugga honom. Jag har svårt att sova i nätet, tror jag. Det låter som att det ska bli 3 tutingar ikväll. Ja, det får du. Ja. Hej då. Det här det handlar om 3 miljoner kronor. Jag säger välkommen till Maj-Britt Hansson. Välkommen! Och jag som tycker så mycket, ni skulle äta surströmming den här kvällen. Ja, blev det surströmming? Ja, det blev surströmming. Blev det någon nubbe? Två nubbar? Två. Kunde du sova? Nej. Inte ett dugg. Det hjälpte inte någonting. Ja, det är så kul att ha dig här, Maj-Britt. Nu ska du få spela finalspelet. Ja. Finalspelet, det går ju till så här att här framför oss så har vi 13 stycken klöverkort. Allt mellan klöver 2 ända upp till klöver S. Och vad som gäller för dig det är att gissa högt eller lågt. Högre eller lägre. Och för varje rätt gissning du gör så vinner du 250 000 kronor. Det gör du ända fram till 1,5 miljoner. Om du då gör en rätt gissning till, då vinner du 3 miljoner kronor. Gissar du fel en gång, då får du fortsätta, då händer ingenting. Men gissar du fel 2 gånger, då går du härifrån med 100 000 kronor. Och du bestämmer helt själv när du vill avbryta spelet. Ska du ta och ställa dig där, Maj-Britt, ska du säga. Så där, ja. Då ska vi börja med att välja ett utgångskort. Du ska välja. Vilket väljer du? Jag tror jag tar den här. Du tar den? Fast. Ja, det fastnar. Och det här är alltså det kort vi startar på. Ja. Vi öppnar och ser att det är klöverkung. Ja, tack säger du. För det här är ju ett jättebra kort. Det innebär att det är bara ett kort som är högre och 11 stycken som är lägre. Ska du välja kort? Ja, och det vill jag ha det. Det är kortet. Och skjuter du på plats? Lägre. Och du säger lägre? Ja. Och är då det här kortet lägre än klöver kung, då har du 250 000 kronor. Det är klöverdam. Bra! Bra. Ja, Maj-Britt, det här går ju riktigt fint. Du vill väl fortsätta, kan jag tänka mig. Ska du välja kort? Det är ju så här att nu har du ett kort som är högre och 10 kort som är lägre. Ska du välja? S-et finns ju där. Men de andra är ju mer. Det tar du? Ja. Och du väljer alltså? Lägre. Lägre. Om det här kortet är lägre än klöverdam, då har du 500 000. Ja. Det är det inte, för det är klöver S. Men du har ju din felgissning. Ja. Ja. Ja, visst. Ja. Och det kan vi då kanske då rinka på näsan åt, men faktum är att det här är ett säkert kort. Ja, det är det. Ja. Det är det. Nu är det. Ja. Nu är det bara. Det är ett säkert kort. Ska du välja kort? Det. Och här finns det alltså inga högre kort. Nej. 10 som är lägre. Det är... Och du väljer? Lägre. Lägre. Ja.
Och det vet vi ju, det är det. Det måste och det innebär det vara. Att du har 500 000 och du får klöver 2. Oj! Det här går ju bra. Du har 500 000, du har klöver 2, du har använt din felgissning. Men det är trots allt ett säkert kort. Nej. Vill du fortsätta? Ja. Det gör du. Ja. Vilket kort väljer du? Har du det? Ja, nu. Ja, du får göra som du vill. Jag ska bara hålla ordning på rätt kort åt dig. Ja. Och då väljer du att det här är högre eller lägre? Högre. Är det här kortet högre än klöver 2? Då har du 750 000 kronor. Annars är det fel på kortleken. Det är klöver 7, du har 750 000 kronor. Och här är det ju då ett svårt kort. Jag ska känna på hjärtat igen. Går det bra? Ja. Här är det då så att det är klöver 7 och du har alltså 4 som är högre och du har 4 som är lägre. Men vill du fortsätta? Nu fegar jag. Du fegar? Ja. Du fegar, stannar på 750 000. Ja. Är du riktigt säker? Ja, jag är säker. Jag förstår dig till fullo. Du har vunnit 750 000 kronor! Grattis! Kom, nu ska vi skriva en check här då. Ja. Och blommor och blader och allting. Kom, Gullve, här får du ställa dig. Så, det gör vi. Och jag ska skriva, och det är så mycket nollor, 750 000 kronor. Och så skriver jag under åt dig. Och så jublar vi till Maj-Britt som har fått 750 000 kronor. Grattis! Grattis! Och nu kommer nog, här kommer jobben, det är bra. Ta över du. Nu ska vi se. Ja, precis. Glöm inte ni som nu har vunnit på finalchansen. Det här är ett fantastiskt spännande spel. Och Maj-Britt vann 750 000. Hör av er till oss om ni har vunnit på finalchansen. Hör av er så att vi kan få alltid dra någon som ska bli vinnare. Nu ska vi se vem det var som vann i guldjakten. För sen vi den telefonör som vi inte fick tag på förut. Hallå, hallå. Hallå. Hey, vem är det som ringer? Veikko Salimäki. Hej Veikko, vad tur vi fick tag på dig. Var bor du någonstans? Jag bor i Bjuv. Du bor i Bjuv, okej. Okay. Då är det så här, Veikko, att jag säger ett superduper grattis till dig för du har vunnit guld till ett värde av 500 000. Grattis Veikko! Oh, grattis! Tack så mycket. Ja, nu ska vi se här. Lasse, jag vet inte riktigt om vi har någon tid att prata nästan om mer. Det tycker jag är jättetråkigt, för jag skulle kunna sitta och prata med dig precis hur länge som helst. Jag vill tacka så mycket. Du får den här blombuketten så där med röda rosor. Det är väl kärleksbetygelse. Det hoppas jag att du känner kommer från mig. Ja, tack, men snälla. Sen tror jag faktiskt jag har en sak som du kommer att bli ännu mer glad över. Mm. Och nu ska du få någonting som jag inte tror att du trodde var sant. Här ser vi då konungen, konung Lars den tredje. Vad roligt. Ja, den här ska du få. Och du ska inte bara få den, du ska få de andra två också givetvis och hänga upp hemma till dig. Jag ska ge dem till mina döttrar. Du ska ge dem till dina döttrar, ja precis. Vi ställer den här. Ja, och så ska jag då berätta att nästa vecka, nu ska vi se vad jag har gömt henne någonstans. Lilla, där har vi det. Nästa vecka så får vi besök av den här lilla påskkärringen, höll jag på att säga. Det är alltså Anna Bok som kommer hit. Henne ska jag vara nyfiken på. Anna Bok är riktigt jävligt välkommen till mig. Dessutom så är det då så att det är jackpot vecka och vi har laddat med flera hundratusentals kronor i bingot igen. Nu, Lasse, kung Lasse Lars den tredje. Nu ska du få njuta av skönsång. Här kommer Daniel, Marcus, Sanna och Jörgen i en hyllningskalvakad med alla dina melodier. Välkomna, kör igång! Underbart, fantastiskt. Jag har köpt mig en akustisk gitarr sen den dag du träffar mig. Så här står jag med min nya gitarr och min kärlekssång till dig. Och nu ska vi på turné, kanske vill du följa med. Ja, jag har er båda kära, jag vill ha er båda nära. Min gitarr och du och jag, tillsammans kan vi få det bra. Jag har inte några pengar,
fått allt genom Mälarens kärlek till havet, en blandning av sött och salt. Ding dong, ding dong, han sjöng alltid sin sång. Ding dong, ding dong, och detta är min sång. Ding dong, ding dong, jag sjunger den när jag är glad. Och det är jag. Rede di peppe lippe, rede di peppe lippe, rede di peppe lippe. Sträck ut din hand. Grattis, Maj-Britt. Tack ska ni ha. Vi kör en gång till. Sträck ut din hand och finn en hand i din. Så gjorde jag och han med hand i min. Sträck ut din hand och finn en mänsklig bro. Bingolotto presenterades av Solresor, Harley Davidson, Volvo och Folkspel, föreningslivets eget spelbolag.